Förklarar jag sammanträdet öppnat och hälsar alla hjärtligt välkomna till Helsingborgs rådhus denna onsdag den 15 februari 2023. Vi hade ju inget sammanträde igår på valentinsdag utan vi gjorde andra saker då. Hoppas alla hade en fin dag och kväll igår. Vi ska inleda med närvarokontroll så får jag be alla att trycka in sig. Varsågoda. Så nu fick jag ljud. Nu är det ingen ersättare som redan har satt sig bland ordinarie, va? Nej, nej, det är bra. För det hade vi sist nämligen. Vi ställer till det lite. Hur går det för ersättarna? Kommer ni in? Allt klart? Och ni andra också? Då så. Så då förklarar jag uppropet efter avslutet. Så varsågod och bemanna upp oss. Då ska vi se här. Då har vi för Alexander Adgård och Kristel Larsson in. För Amir Javad har vi Dubravka Trejling Nikolic. För Anna Jänke, Peter Knutsson. För Ann-Charlotte Svärd, Anders Kato. För Ann-Charlotte Eriksson, Per Stenberg. För Björn Eisner, Nanna Hallberg. För Britt Ardgard har vi Vicky Jamo. För Cecilia Bengtsson, Ann-Margret Norberg. För Kristel Håkansson, Nathalie Eriksson. För Jenny Björklund Hansson, Färman Bykaja. För Johan Westerlund, Sara Jonsson. För Kenneth Hellqvist, Bengt Olsson. För Lars Ingvar Johansson, Eva Ingers. Och för Marie Nilsson, Peter Danielsson. För Mikael Rosenberg, Flemming Hansen. För Mikael Andersson, Tynde Hansen. För Monica Andersson, Eva Holm. För Pontus Andersson, Viola Nilsson. För Vehil Stovrag, Stanislav Augustin. Och det var det hela. Det var det hela. Då får vi be dem inta sina platser här i salen så vi fyller upp.
vi se här. Vem är det du är? Tarik, då kryssar jag i dig. Så behöver du inte ta någon dosa. Ja, så skulle du hoppa in? Ja, det kan jag ju inte byta nu. Men jag checkar in dig så. Ja. Ja, men vi kan gå vidare. Då är vi på punkten om att vi ska välja justerare, och då finns det förslag på Felice Kino, Moderaterna, som justerare, som ersätter för henne väljer Alexander Kolind, Kristdemokraterna. Sofia Kamlund, Miljöpartiet, till justerare, som ersätter för henne väljer Petri Calgjär, Sverigedemokraterna. Kan vi välja dem? Ja. Svaret är ja. En gång för väldigt länge sedan jag blev invald i fullmäktige här, så tillbringade några av oss sina jämna födelsedagar här, 30 år och 40 år och så, utan att uppmärksammas, utan det gjorde man först när man fyllde 50 år, eller hade fyllt 50 år. Det mycket visar fullmäktige förra mandatperioden ändrade på de reglerna, så jag skulle vilja be Nanna Hallberg, som fyllde år i söndags, att komma fram, så ska vi uppmärksamma henne. Och själva gåvan är, bara som ett förtydligande, själva gåvan är krukan då, som är designad av Gustav den VI, en miniatyr av de här stora krukorna som finns på Sofiero. Och själva innehållet då är bara en liten bonus, vill säga. Så. Ja. Men hörni, vi rullar vidare och går rakt in på kvällens ärende, nummer 2. Antagande av detaljplan för del av fastigheten Gamla staden 1:1 söder 1:1 med flera magasin 405 Oceanhamnen. Och det här är återremitterat. Först ut så får ordet här är Alexander Svensson, Moderaterna. Varsågoda. Tack så mycket för ordet här, ordförande, och jag får väl börja med att säga grattis i efterskott till Nanna också. Och när vi ändå är inne på formaliteter, så tänker jag att jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Det här är ett ärende som var uppe i december på fullmäktige och som då minoritetsåterremitteras då för ytterligare beredning i stadsbyggnadsnämnden. Återremissgrunden angår då att man ville ha tydliggjort påverkan i den nya etappen, etapp 3a som vi har på bordet här ikväll. Hur den påverkar siktlinjer, utblickar, vilka möjligheter en eventuell hamnflytt medför för att planera området och även en tydlig genomlysning över vilka offentliga mötesplatser och stråk som finns i detaljplanen. Ärendet har varit uppe i stadsbyggnadsnämnden på vårt första sammanträde för den här mandatperioden i januari, och vi har då kompletterat ärendet med dessa bilder då som finns med som en bilaga i handlingarna. Och för att då påminna också om vad det är vi diskuterar, vi pratar alltså om nästa etapp i projektet där vi faktiskt flyttar Helsingborgs stad och innersta delarna utav city närmare vattnet, där vi omvandlar gamla otillgängliga hamnområden till nya, moderna, hållbara och attraktiva stadsdelar. Och det här är den tredje etappen som sagt, en etapp som kommer att ha betydligt lägre bebyggelse jämfört med de tidigare etapperna. Som högst, och det avser en liten del gällande planerade områden som, eller det planerade kvarter som bland annat är tänkt att innehålla Hubpark samt Helsingborgshems bebyggelse, har på då totalt 27 meter. Som jämförelse så är Prismahuset över 40 meter högt, och samma sak gäller även då World Trade Center.
Det här är också en stadsdel som kommer att fyllas, eller en etapp som också möjliggör för att skapa mer värden till stadsdelen. Vi pratar om mobilitetslösningar i form av hubpark, där vi ska också då komplettera den, uppfylla den P-norm som vi har att uppfylla i området. Vi pratar om resursens hus, fokus på cirkularitet, hållbarhet, och där vi faktiskt också även tillför andra upplåtelseformer, där vi ska bygga hyresrätter via Helsingborgshem, möjliggör för stadsradhus också. Och jag är helt övertygad om att det här kommer att bli en självklar uppskattad del utav det Helsingborg som vi har fått äran att förvalta och utveckla. Jag tror att jag kommer ha all anledning att få återkomma i den här debatten. Jag ser att talarlistan börjar rassla till, men jag tänker att jag stannar där för så länge. Och med det sagt, återigen, bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då går vi vidare på talarlistan. Jag lämnar över ordet till Hans Nelson, Liberalerna. Varsågoda. Ordförande, ledamöter och åhörare. Med facit i hand så kan vi säga att vi skulle röstat för återremissen den 13 december som Socialdemokraterna med flera skrev. När vi ser de nya bilderna och det nya underlaget så är det bara att konstatera att det är framförallt då Helsingborgshemshuset som sticker upp med utsikter från Rosenträdgården. Mer kunskap skadar inte, och vi borde som sagt röstat för. Och därför står vi här idag och har egna yrkanden. Vi var kanske lite förblindade av de fantastiska skapelsen som Helsingborgshem faktiskt har planerat att bygga där nere. Och även parkhubben, som är också väldigt fantastisk idé, att man inte bara har garage utan man har aktiviteter i bottenvåningen. Vi är också väldigt nöjda och glada med att det är många som diskuterar utsikter och siktlinjer idag. Den här diskussionen skulle vi haft kanske för 8-10 år sedan. Vi vill också med det här säga att vi är för att man ska bygga det här området, att det inte ska vara oförändrat så som det ser ut idag. Med våra fyra yrkanden är följande. Vi yrkar på att höjderna på den planerade bebyggelsen enligt liggande förslag begränsas så att byggnadshöjden inte sträcker sig över sundsutsikten från terrasstrapporna och Rosenträdgården. Utsikter och siktlinjer ska säkras i samband med att staden upprättar marköverlåtelseavtal med exploatörer. Att stadsbyggnadsnämnden ska säkerställa utsikter och siktlinjer i samband med byggnation i Oceanhamnen. Och det fjärde attsatsen, stadsbyggnadsnämnden ska få i uppdrag att genomföra en utvärdering av de senaste årens byggnation i Oceanhamnen för att dra lärdom inför kommande etapper. Och det är klart, men Helsingborg är en stad som är unik, och det var sagt det tidigare i talarstolen, med sundsutsikten, med båtarna, med att se Danmark. Någonstans är det som särskiljer Helsingborg från nästan alla andra städer i, ska inte säga hela världen, men kanske till och med hela världen. Nu har vi ett bygge som fullmäktige här, var och en ledamöte har chans att vara med och påverka. Där är fortfarande då chans att rädda lite av de här utsiktsglimtarna. Och med det så yrkar jag då antagligen bifall till mina egna yrkanden. Det är väl det man gör. Tack. Tack så mycket för det. Jan Björklund, Socialdemokraterna, står redo och får ordet här. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Att bygga en stad, det handlar om mer än att bara placera ut hus och byggnader. Det handlar om att skapa harmoni i stadsbilden, hitta en balans mellan funktion och estetik, siktlinjer över havet, grönskan, parkerna, byarna, stationsorterna. Allt det tillsammans gör Helsingborg unikt. Utvecklingen i Oceanhamnen är en av de största och mest spektakulära omvandlingsprojekt som Helsingborg någonsin har genomfört. Och det bär respekt med sig. När man bygger någonting så förändrar man stadsbilden för alltid. I Oceanhamnen tar vi bort kontakten med vattnet, tar bort siktlinjer, utsikt och Helsingborgs skyline, och förändra den för alltid. Och det som är vårt kännetecken och gör oss unikt. Och det ersätts i detta fallet med en 4-7 våning lång fasad av hus som sträcker sig från Furutorpsgatan i söder till Kungstorget i norr. Det tycker jag och det tycker mitt parti är fel.
Och jag vet att den åsikten delas av många helsingborgare. Och jag tror faktiskt det är många i denna fullmäktigesalen som också delar den åsikten. Vi har en lång tradition här i Helsingborg att när vi tar den här typen av stora beslut så ska det ske i bred politisk överenskommelse. Och gärna över blockgränserna. Samförståndet i den här frågan, ja, den lyser faktiskt med sin frånvaro. Och det vore ett historiskt misstag att rösta igenom detta projekt, kanske med några få rösters övervikt. Vi socialdemokrater tog upp denna fråga redan förra mandatperioden. Det gjorde vi flera tillfällen och vi ville ha ett omtag. Men för att använda ett mer populärt uttryck ville vi göra en kurskorrigering. Och vi ser att det går att göra kurskorrigeringar när det gäller att skära ner i välfärden. Och då tror jag också att vi kan göra en kurskorrigering hur vi ska placera ut husen och vilken höjd de ska ha i oceanhamnen. I närtid kommer vi ta ett beslut om att flytta containerhamnen. Då frigör vi stora ytor, öppnar upp hela området, binder samman oceanhamnen, Gåsebäck och söder om söder. Och det blir ett fantastiskt möjlighet att utveckla bostäder, verksamheter, grönområden och mötesplatser för alla helsingborgare. Industribullret i hamnverksamheten är ett stort problem och detta elimineras i stort sett när vi flyttar hamnen. Till detta kan vi också då lägga att 4C från och med 2025 helt kommer att övergå i eldrift och då försvinner det bullret också. Detta ändrar förutsättningar för hela området eftersom vi måste ta stor hänsyn till bullret när vi bygger och planerar området. Exploateringen av detta område har kostat hundratals miljoner. Kajer har förstärkts, vägar har byggts, mark har sanerats och så vidare. Givetvis har det renderat i hundratals miljoner även intäkter. Men hur mycket det har kostat skattebetalarna, det är helt i dunkel. Vi har under flertal gånger försökt få en redovisning på detta och inte fått det. Och det är så när vi använder helsingborgarnas skattepengar så ska det ske öppet och transparent. Och det är inte fel av oss i fullmäktige att ibland stanna upp, lära oss av det vi har gjort, justera och försöka hitta nya vägar framåt. För när vi bygger staden får vi aldrig glömma att vem vi bygger den för. Hela staden ska vara en del av byggandet av framtidens stad. Och vi ska också ha det politiska modet i den här församlingen att stanna upp när det behövs. Och nu har vi chansen. Höja blicken, det behövs en kurskorrigering för oceanhamnen. Och det förhållningssättet har tjänat oss väl vid andra tillfällen. Till exempel Ångfärjetomten och Norra hamnen är två väldigt bra exempel på detta. Där vi har tagit omtag och där de satt i fullmäktige då hade modet att stoppa upp det. Och därför har vi lagt ett yrkande här idag. Att ett omtag för oceanhamnen görs lik processen i Norra hamnen och Ångfärjetomten. Tack! Tack så mycket för det. Och på Jan Björklunds anförande har Alexander Svensson, Moderaterna, tagit replik. Varsågod. Tack så mycket för det, herr ordförande, och tack för ditt inlägg, Jan. Jag ska inte drista mig till att börja citera Carl Lidbom i ett känt KU-förhör, men man blir nästan lite sugen stundtals här. Till att börja med, nu är jag ganska ny i min roll som kommunalråd, du har varit betydligt längre än mig, men mig veteligen så har det väl redovisats vid både ett och två och fler tillfällen för stadsutvecklingsberedningen de exploateringskostnader som finns för oceanhamnen. Vad jag har förstått det som i alla fall, det kan man inte vara så att jag har fel, men det är den information jag har fått till mig i alla fall, till att börja med. Den andra också, om vi ska då börja prata om omtag och liknande. Ja, det stämmer. Vi hade omtagsprocesser i Ångfärjetomten och gamla saltkristallerna blev det som idag är CU, omtag vid Norra hamnen. Skillnaden här är väl framförallt att då har man inte byggt mer eller mindre stora delar av området som det är. Att komma och göra ett omtag så här 5-12 känns inte jätteseriöst, framförallt utifrån stadens anseende som en långsiktig aktör. Ja, den första välkomna breda blocköverskridande överenskommelser, men då måste de också kunna hållas och ge stabila förutsättningar. Får återkomma senare. Tack för ordet. Tack. Då är det genmäle Jan Björklund. Varsågod. Tack för det. Det är så att vi har inte fått de totala kostnaderna redovisade. Vi har fått mex intäkter och del av deras kostnader. Men det finns mer kostnader som bland annat tas av stadsbyggnad.
Och det här är inte ett omtag som tas 5 i 12, det tas 5 över 12, det här omtaget. Och vi har krävt detta under väldigt lång tid, och jag tycker inte detta är konstigt. Vi vet att det finns åsikter, det finns synpunkter om det som har byggts. Och jag tror inte det krävs några stora förändringar heller för att vi ska skydda siktlinjer, för att vi ska göra, få bättre mötesplatser och öppna upp området. Och vi är ju inne i en konjunktur, så att det är inte så att byggarna står på kö. Och när vi har tagit beslut så kör de fram redskapen för att behöva bygga. Det finns tid för omtag, och det är klokt. Och jag tror väldigt många helsingborgare förväntar sig det av den här församlingen. Tack för det. Då är det slutreplik, Alexander Svensson. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jag tror också väl att om man kommer in i en lågkonjunktur och man ska börja prioritera och likna, att man då förhåller sig utifrån långsiktiga förutsättningar och vad som har varit sagt under lång tid. Sen måste jag faktiskt ställa frågan också. Ni har ju röstat för mig veteligen om tidigare detaljplanerna i Oceanhamnen. Och då är också min fråga i så fall då, när ni kommer nu mena att det blev inte som man hade tänkt sig eller liknande. Det kan vara jag som missuppfattar det där i så fall. Men vad är det som inte har blivit så som man har tagit höjd för när man har röstat igenom de här detaljplanerna? Tack. Avslutande genmäle, Jan Björklund. Varsågod. Nej, men det vi har saknat i den här processen, det är de här frimärkstora detaljplanerna. Att vi tar en marköverlåtelse ena gången, vi tar en detaljplan andra gången och sen, och kanske innan det har börjat byggas och i otakt. Och när vi ser helheten så vill vi se mer siktlinjer. Vi vill att området öppnar upp sig på ett annat sätt mot vattnet. Och att när man står på landborgen så ska man kunna se, fritt kunna se vatten och se Danmark, som har varit en helig princip. Och som man också ser om man står uppe på kärnan, tittar norrut över Norra hamnen. Fantastiskt bra lösning. Det är det vi söker. Tack, då var det replikskiftet avslutat. På talarlistan står Sofia Kramlund, Miljöpartiet, och hon står i talarstolen också. Ordet är ditt, varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, när jag doktorerade och befann mig inom forskningen så citerar man ju ganska ofta sig själv. Det är ju en miljö där det liksom är socialt accepterat, och ganska ofta kanske det inte är accepterat att säga vad var det jag sa. Men det är precis det jag ändå tänkte säga nu. För redan när detta ärendet behandlades i fullmäktige i december så beskrev både jag och Lars Dahlesjö för Miljöpartiet de här kolosserna som, och de kringbyggda kvarteren, och hur det faktiskt skulle blocka utsikten från framför allt det vi tycker, så södra delen av staden, inte bara landborgen utan när man står på marken i södra delen av staden. Så jag är väldigt glad att ärendet återremitterades. De nya skisserna visar ju tydligt de farhågor som vi lyfte då. Och det visar att vi kommer bygga en stadsdel som liksom blockerar sundet från resten av staden. Jag kan också konstatera att det var bra med en återremiss, att fler partier här inne förstod hur det skulle se ut. För en av de viktigaste egenskaperna som politiker, det tycker jag, är att kunna ändra sig. Så jag tycker att det hedrar er i Liberalerna att ni har gjort det nu. Det som är lite synd är ju att ni inte har fått med er de övriga styrande partierna. Eftersom ni ändå gick till val på den här frågan så skulle man kunna tänka sig att det var en fråga som var viktig i förhandlingarna inför ett kommande styre. Men eftersom jag inte satt i de rummen så vet jag ju inte vad som sades och vad som låg i vågskålen. Men tydligen så väckte ju, eller så var inte det här, vägde inte detta tillräckligt tungt i den vågskålen. För även om vi får nya broar som förbinder stan med den nya stadsdelen så är jag faktiskt orolig att den kommer uppfattas som att den blockerar snarare än öppnar för helsingborgarna. För helt ärligt, hur öppet blir det? Det är byggnader som ligger kringboende. De får en skyddad trädgård i mitten som inte kommer uppfattas som att den är allmän, utan det kommer uppfattas som att det är de boendes. Helsingborgarna får ju förvisso en ny strandpromenad, men de förlorar ju möjligheten att se havet från de gamla stadsdelarna. Och det är också tydligt att siktlinjerna inte öppnas utan stängs ännu mer. Det finns 2 ställen där man kan se havet om man råkar stå på rätt ställe, för de är lite sneda, siktlinjerna, så man kan inte stå rakt och titta ut, utan man får stå lite snett mot och titta. Och den ena platsen är ju idag i alla fall inte en plats där jättemånga går och rör sig. Det kanske blir så, men det känns ju väldigt tråkigt att det är där finns en siktlinje. Till det så ska vi bygga ett nytt bibliotek. Det finns ingen här inne som vet hur det kommer att se ut. Hur kommer siktlinjerna påverkas när man står på det nya biblioteket? Vad kommer man att se då? Är det en stor husvägg om man tittar ut mot havet? Det känns inte superinspirerande.
Det vi i Miljöpartiet vill se är liksom en öppen stadsdel. Det är klart att vi måste bygga i hamnen. Men vi vill kunna se mellan husen. När man står nere i gatumiljön i stadsparken och tittar ut, så vill vi att man ska kunna se havet mer än vad man gör idag. Vi vill se nya grönområden i Oceanhamnen som, det kan aldrig bli gröningar för det är inte tillräckligt stort område, men som ändå kompletterar och gör att det blir ännu fler grönområden ute i Oceanhamnen, så att det blir tillgängligt, att det känns inbjudande för helsingborgarna att gå ut där, inte så att det känns som ett område för de som har råd att bo där. Och det är därför vi tycker att det fortsatt behövs ett omtag för det här. Hellre att det tar längre tid, men att det är ett omtyckt område som kommer hålla under lång tid. Så bifall till Socialdemokraternas ändringsyrkande. Då har vi noterat det. Jag går vidare på talarlistan och lämnar över ordet till Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige ledamöter och er som följer det här via media. Sverigedemokraternas inställning är att vi kommer att tillstyrka kommunstyrelsens förslag om att anta den här detaljplanen. Sedan när det pratas om bred politisk överenskommelse, ja, då vi har nog inte fått så många inbjudningar från era övriga partier. Vi har inte ens fått skriftligt era yrkande om omtag och sånt, så att det har inte varit så mycket kommunikation. Ser man på ärendet från början, så vad jag kommer fram till så har det varit samråd, det var det 2018. För mer än 4 år sedan var det samråd. Vad har hänt under den tiden? Ja, ärendet har väl vandrat i lite olika instanser, kan jag tänka mig. Bland annat stadsutvecklingsberedningen har vi haft på senare tid, kommunalrådsberedningar och så vidare. Vad har hänt här? Nu när vi ska stå här och fatta det sista beslutet, ja, då ska vi göra omtag. Jag tycker det är lite sent. Ska vi göra omtag, så då väljer vi att titta på Oceanpiren och när vi bygger Helsingborg söderut och så vidare. Inte här nu och stöka till det så här. Man får fatta beslut i ett tidigare skede, det anser vi. Och dessutom så har vi precis nu med ny nämnd varit på utbildning. Och där sa ju nämnden att ju senare man kommer in i ändringsskedet eller planprocess och så vidare, ju dyrare blir det att backa. Så egentligen ska man gå in redan när det är samråd och peka på saker och ting. Det här fungerar inte, vi godkänner inte det. Så man tar det i god tid. Inte så här nu när klubban ska falla på det. Så att jag kan till och med yrka avslag på Socialdemokraternas omtag. Avslag på det, tack för ordet. Tack. Du går vidare och lämnar över ordet till Joakim Pettersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Tack för ordet. Vi är väldigt positiva till att vi bygger Oceanhamnen. Det är en ny stadsdel med många möjligheter för helsingborgarna. Men vi tycker också det är viktigt att alla våra nya områden byggs med hänsyn till människor. Att man ska kunna röra sig fritt, att man i lön ska kännas öppen och hänsyn givetvis tas till klimatet. Staden har ett stort ansvar för en god planering och utveckling av våra områden. Och för alla människor i staden, inte bara de som bor där nere. Vi vill att även de som inte bor eller direkt flyttar sig till Oceanhamnen ska känna sig välkomna dit. Kunna röra sig genom området och ha det som en del av sin stad. Alla områden har sina unika möjligheter och förutsättningar som behöver tas hänsyn till under väldigt lång tid framöver. Förslaget vi ser nu innehåller många bra delar, men det ser ut att bli ännu en kloss utan genomgång för människor. Vänsterpartiet vill se en tydligare helhet i utvecklingen av Oceanhamnen som vi nu ser framför oss. Och därför blir det för oss självklart att vi kan stanna upp, och därför yrkar vi bifall till Socialdemokraternas yrkande. Tack så mycket. Tack för det. Nästa på talarlistan är Lars Dahl från Miljöpartiet som får ordet här. Varsågod. Fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag flyttade till Helsingborg 1991. Det är 32 år sedan idag. Och jag vet att jag var oerhört förundrad över hur man kunde bygga det som då kallades knutpunkten.
det vill säga en stor mur gentemot havet där man inte längre kunde se havet i Helsingborg som verkligen var hav. Och jag tänkte det, vem har gjort och vem har tänkt detta? Sen byggde vi, vad kan det ha varit, ungefär 10 år senare byggde vi Norra Hamnen. Och det gjordes omtag på det. Norra Hamnen är ju ett fantastiskt strålande exempel på något som är tillgängligt för helsingborgarna. Vi ser havet, vi ser vattnet. Det är inte någon mur gentemot havet utan där har vi den här kontakten. Nu fortsätter vi den 90-talets byggnation och fortsätter muren mot havet. Jag förstår inte att inte sverigedemokrater, moderater och kristdemokrater ser det här. De måste ju vara helt förblindade när de bara de vill ha den här muren gentemot havet. Det var ju precis som vi sa i december när man tittar på hur bilderna ser ut. Man får ju leta sig fram för att hitta en liten blick ut mot havet numera. Är det det som vi som politiker i Helsingborg ska bygga? Nej, säger jag, det är det verkligen inte. Sen finns det då, precis som Jan sa, en stor plottrighet i det här. Vi har, som Sofia sa, vi har biblioteket som i alla fall bara ett fåtal här inne har en ringaste aning om hur det eventuellt skulle komma att påverka det här området. I översiktsplaner från sekelskiftet så var det en definitiv siktlinje som skulle vara kvar hela vägen ut mot havet. Vi ska bygga en ny station i samma område. Hur påverkar den det här? Den har vi inte en enda bild av. Så att det är ju verkligen plottrigt. Skulle inte vi då, stadens högsta organ, kunna ta ett omtag på det här? Det behöver vi, är skyldiga helsingborgarna att visa en helhet och inte fortsätta bygga en mur. Och de som är med på det, de kommer ju naturligtvis att få ett starkt gehör från helsingborgarna. Men kom ihåg det sen när vi ser det här färdigt. Ni som tycker att det är så fantastiskt att bygga för den här muren framför havet. Sen är det ju det som också Jan tar upp här, det här med kostnader. Det har ju inte redovisats alla kostnader i det här sammanhanget. Det behöver ju göras. Vi vet också vad vi går in i för tid nu. Det är ju inte precis den tiden som man kommer att ha en stor byggnation framför sig. Sen har vi ytterligare en komponent som vi har haft samråd om nu. Där City påverkas, och då tänker jag på Väla. City påverkas av dels det som vi bygger här, dels av Väla. Vi utarmar City från två håll. Är det det vi vill? Är det en sån stad vi vill ha som splittrar upp det här? Nej, säger jag. Yrka bifall till Socialdemokraternas förslag till omtag. Tack för ordet. På Lars Dahlsjös anförande så har vi 2 repliker, Alexander Svensson, Moderaterna, och Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Och påminner ledamoten om att vi pratar om en detaljplan om hamnen, ingenting annat. Där, replik Alexander Svensson, varsågod. Tack så mycket för ordet, ordförande. Ja, vi pratade lite om 90-talet här, själv är jag ju född där, men där slutar väl kanske min och Lars enighet. Och till att börja med att blanda in Väl här, jag tror att ett sätt att stärka City är faktiskt att kunna möjliggöra för fler att kunna bo här centralt i attraktiva boendemiljöer, hitta sina drömmars boende. Jag tror att det är en av de vägar vi ska gå snarare för att få till ett starkt City. Och sen måste jag faktiskt, alltså, det är nästan som man börjar associera lite till USA, man har pratat här om murar hit och dit. Alltså, man kan absolut ha synpunkter på att det har byggts för, att det har tillkommit byggnader som påverkar siktlinjen, men att påstå att det byggs en sammanhållen mur längs hela sundet, jag tycker det är att dra ner debatten på en nivå som inte förtjänas av den här församlingen. Här handlar det om att bygga till med lägre bebyggelse, betydligt lägre bebyggelse än vad vi haft här sedan tidigare. Och jag tycker också faktiskt att det underlag vi har fått ut här, där vi även visar på ett antal framtidsscenarier, vad som skulle kunna hända ifall staden får rådighet över uppmarschområdet i färgerna och järnvägsspåren som går in till Helsingborg C. Alltså, så här långt fram i tiden vet jag inte om jag har sett tidigare. Här tar vi faktiskt höjd för framtiden. Tack för ordet, ordförande. Du är det genmälde, Lars Dahlsjö, varsågod. Och Alexander, vill bara titta sig runt omkring i staden när man kikar på det här. Titta på Norra Hamnen.
Där har du jättemånga utsikter ut emot havet. Där är det redan byggt och det är byggt på ett bra sätt som behåller kontakten. När vi tittar på det som är byggt i Oceanhamnen då, så är det ju nästintill omöjligt att se havet. Inte ens om man står uppe på landborgen ser man ju havet. I alla fall inte från Vikingsbergsparken. Där är det liksom gömt bakom de här höga byggnaderna. Så att du måste ju ta dig glasögonen eller byta glasögon så att du ser hur staden faktiskt ser ut. Och det slutar pick Alexander Svensson, varsågod. Jag tror det är bäst att jag håller glasögonen på, för annars ser jag ingenting. Men jag tycker som sagt att vi borde försöka höja nivån lite i den här debatten. Ja, det har byggts. Men att det byggs en sammanhängande mur, jag delar inte den bilden för 5 öre. Jag vill också bara tillägga då att exempelvis om vi pratar Trädgårdsgatan och siktlinjer, fram till 1987 så fanns det inga siktlinjer där, för då hade vi en gammal centralstation som sen rivs. För att sen då ersättas av Helsingborg CSV, refererar till här ett antal gånger. Jag tror att vi behöver har 2 tankar i huvudet samtidigt. Hur kan vi utveckla staden samtidigt som vi också värnar om det som gör Helsingborg till Helsingborg? Jag tycker det är klokt att göra. Och bara för att avsluta, om vi ska prata Norra Hamnen. Där pratar vi alltså om du står vid Sankt Jörgens plats. Vid Drottninggatan så pratar vi ett siktdjup på cirka 200 meter. Från det att du står vid Sankt Jörgens plats tills dess att du är nere vid hamnkanten. Här pratar vi siktdjup uppemot 850 000 meter där omkring i det här radet. Det är betydligt längre avstånd vi ska ta höjd för här också. Det är också frågan hur långa siktlinjer ska vi faktiskt ta höjd för också. Någonstans blir det till slut, får vi faktiskt sätta ner foten. Tack för ordet. Tack, då är det ett avslutande genmäle. Lars Dahlesjö, varsågod. Och de bilder som finns med i handlingarna, så är det ju faktiskt väldigt svårt att se något hav i de bilderna. I alla fall de bilderna som var med till fullmäktige här. Och de måste du väl också ha sett när du har tittat på det här. Du är ju dessutom ordförande i stadsbyggnadsnämnden. Och kan du inte se skillnad på hur det ser ut och hur det ser ut i Norra Hamnen, då behöver vi höja nivån väldigt mycket i den här debatten. Där var det replikskiftet avslutat. Då går vi på nästa replik. Det är Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack ordförande. Jag vänder mig då till Miljöpartiet. Ni har ju en ny medarbetare i stadsbyggnadsnämnden. Och vi har fått dragningar där angående den här södra stationen och så vidare. Och det här torget som är söder om utfarten med busstationen och så vidare. Så det finns väldigt mycket material som att hämta. Så att jag kan till och med ta åt mig för sådär att skicka det, att skicka en beställning till förvaltningen så att ni får det i så fall också, om inte egen företrädare gör det. Och sen titta ner mer runt reningsverket så att det ska också bli grönområde där nere. Så att jag ser att det blir tillfredsställande med gröna ytor. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då är det replikskiftet slut. Vi går på talarlistan igen. Mats Rostad, Socialdemokraterna, får ordet här. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktige, ersättare, lyssnare och läsare. Först en faktaupplysning, för det nämndes här att vi socialdemokrater har bifallit samtliga planer i det området som vi pratar om nu. Och så är inte fallet. Det nämndes här från talarstolen här borta. Jag vill bara korrigera den uppgiften. För övrigt så Alexander Svensson får lov att tycka precis det han vill, och han får lov att tycka att det inte blir en mur mot havet. Men han måste också respektera att vi är många här, jag med många, som tycker att vi får en mur mot havet. Det är också en del i den demokratiska processen, och det är också rätten att få lov att uttrycka sin åsikt. Och jag har en annan åsikt utan att vi ska behöva bli ovänner om det här. För övrigt så kan man ju då, vi fick en jämförelse här om den gamla centralstationen. Jag tror att jag tog mitt körkort 87, så att den var väl föremål för min blickpunkt, eller för min blick där nere när jag svängde runt och skulle lära mig ta körkort. Jag kan konstatera att den jämförelsen, den är ju ganska taskig, för den här lilla gamla centralstationen, det var en liten pluttbyggnad jämfört med det som vi ser nere i Oceanhamnen och det området. Men över till frågan idag, vårt yrkande som jag först och främst vill yrka bifall till. Och jag vänder mig nu till Liberalerna. För vid en omröstning här, en votering, så undrar jag vad egentligen Liberalernas ändringsyrkande är värt. Det kommer ju sannolikt att ställas som proposition mot vårt S-förslag, skulle jag tro, när ordförande ska hantera frågan. Och då vet vi väl alla hur det kommer att sluta.
Så jag undrar, vad är Liberalernas ändringsyrkande värt egentligen? Är det här bara ett sätt att försöka upprätta förtroendet eller försöka hålla förtroendet uppe bland sina väljare och försöka återskapa förtroendet för det man faktiskt sa i valrörelsen när man lovade hur det skulle se ut här i Oceanhamnen? Så jag undrar, vad är era ord på papper här värda ikväll? Är det bara ett vittnesord eller ett vittnesmål på papper så förändrar det ingenting i denna processen. Och det kan bara ske såvida Moderaterna, KD och Sverigedemokraterna ändrar ståndpunkt. Vi har väldigt tydligt hört från SD att de tänker inte ändra ståndpunkt utan har yrkat mig bifall till KS förslag. Så då kan ni räkna bort dem och då får ni kroka arm med KD och M här i så fall för att kunna få ett ändringsyrkan till stånd. Om ni fortfarande vill hålla den linjen och då ge, eller upprätthålla de löftena som ni har gett era väljare. Annars så finns det inget annat förslag som jag ser det här idag än att faktiskt yrka bifall till vårt Socialdemokraternas förslag. Tack så mycket. Tack. Och på Mats Rosdals anförande så har vi en replik till Alexander Svensson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket för det, ordförande. Om vi börjar så ser jag med den rena faktafrågan. Det är vad jag läst till mig i alla fall. Om det är en detaljplan som ni har röstat emot, då får jag i så fall ta på det på mig i så fall. Men då är jag nyfiken på vilken, för det är vad jag får till mig i alla fall. Men jag har inte heller hela historiken. Jag har inte varit med så himla många år här jämfört med vissa andra. Nej, och hela den här diskussionen med mur, vi kan prata om mur hit, vi kan prata om mur dit också. En mur för mig, det är sammanhängande bebyggelse där du inte har några som helst siktmöjligheter genom alls. Jag tycker det är lite synd att vi verkar fastna i en diskussion om hur vi ska välja att definiera en mur eller inte. Ja, såklart att det har byggts. Såklart att jag har påverkan på siktlinjen, men samtidigt om man faktiskt kollar på de visualiseringsbilder som finns från Landborgen, från Rosenträdgården också. Vi pratar alltså om viss påverkan, vi pratar inte om att vi skär av Sundsutsikten fullständigt, vilket man nästan får intrycket av att vissa försöker förmedla i den här församlingen. Och exemplet med gamla centralstationer, ja, det var en betydligt lägre byggnad, men vi pratar också siktlinjen utifrån Trädgårdsgatan, och det är för att det visualiserar att staden förändras, staden utvecklas, och jag vill att den ska fortsätta utvecklas till att bli ännu bättre än den är idag. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då förklarar det replikskiftet till slut. Gå på talarlistan och lämna över ordet till Christian Orsing, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Jag tänkte jag ska uppehålla mig lite kring att vi onekligen ger lite olika bilder här ikväll. Helsingborg växer ju fortsatt om än i lägre takt och jag håller ju med. Det är viktigt att känna in och ta lärdom. Det här att man ritar en stor masterplan och sen håller sig till den, det är rätt så farligt. Det är få som gör det. Det fanns någon man som gjorde det för ett antal decennier kring, men vi här, vi försöker ju liksom genom årsringar, genom att skapa och gå ut och känna och ta in, lära både av misstag men också det som har blivit bra. Och flera av oss har ju reflekterat över det här med täthet. Jag håller med om att det är delar i första etappen som är för täta. Jag håller med om att det är delar i annan stadsutveckling som är för tät. Vi har ju själva från styrets sida och även under förra mandatperioden gjort det som ni nämnde, kurskorrigeringen. Jag tycker det är glädjande att vi återigen attraherar barnfamiljer. Vi har ett ärende om att återigen bygga villor. Att exkludera självgående familjer från Helsingborg i den lokala bostadsmarknaden är en av våra största sociala utmaningar. Jättebra att vi tar tag i det. Vi ska titta över all täthet. Men här är en annan sak, och jag är naturligtvis i det givetvis siktlinjer som vi har pratat om. Men här är en sak i det här som gör mig lite missmodig, och det är ju det här med kalkyler. Att vi försöker pådyvla varandra någon slags misstroende. Och jag ska ju villigt säga att kommande tapper har många utmaningar. Det här är jättesvårt. Det här är underminerade kajkanter. Kajkanter som för något år sedan skulle vara 3,5 meter mot havsnivån. Nu ska de vara 4 meter mot havsnivån. Yttre pirarmar som ska hantera extremväder. Gamla miljösynder som ska saneras. Det här är dyrt. Det här är osäkert. Men en sak är säker. De etapperna av det vi har gjort. Det finns kalkyler. De är redovisade och Jan har jag stort förtroende för och respekt för i många sammanhang. Men det här måste upphöra någon gång, Jan. Du måste sluta och sända misstroende här. Det är inte värdigt en oppositionsledare. Prata gärna om osäkerheten i kommande etapper.
De processar jag gärna brett, pratar om på stadsutvecklingsberedningar och så. Men kalkylerna finns för etapperna. Det finns vad som ligger på skattekollektivet. Det finns vad som ligger i VA-kollektivet på reningsverket. Det finns vad vi har allmän platsmark i lekplats, parker, broar. Det finns vad kajerna har kostat. Det finns exploateringsintäkter. Det finns utgifter. Låt inte den här församlingen eller åhörare tro att det finns någon dold agenda eller att man försöker mörka någonting. Och det tycker jag det är jätteviktigt. För skattebetalarna i Helsingborg, våra medborgare, ska känna trygghet inför att vi hanterar sådana här svåra saker med transparens och omdöme. Det gör mig lite osäker. Därmed inte sagt att vi då inte står inför svåra utmaningar i de kommande etapperna. Och där skiljer vi oss åt. För att nu bromsa ingångna avtal i en lågkonjunktur som står för dörren, att sänka vår förhandlingsposition. Där, herr ordförande, yrkar jag bifall till de liggande förslagen. Jag trodde dessutom att Socialdemokraterna såg fram emot de första hyresrätterna. Dessutom med fin arkitektur och Helsingborgshems regi nere i stadsdelen. Nej, det här rimmar lite dåligt med tajmingen i det här. Jag har gärna breda diskussioner, värnar siktlinjerna, säkrar kalkylerna, kompromissar kring ambitionsnivåer. Det här rimmar bara lite tråkigt, tycker jag. Tack. Tack så mycket för det. På Christian Orsings anförande så har Jan Björklund, Socialdemokraterna, tagit replik. Varsågod. Ja, som sagt, jag tycker det är viktigt att pengar redovisas på ett transparent och öppet sätt. Vi har försökt att få fram de här kalkylerna och fått reda på att, och fått fram att det finns inte färdigräknat, det finns inte klart. Och det var ju så, Christian, du var ju själv med på mötet igår. Och där de sa att på nästa stadsutvecklingsmöte, då ska vi redovisa ekonomin. Efter påtryckningar för oss. Men då har vi redan tagit beslut efter beslut efter beslut. Och det handlar ju inte om att man kan göra en exakthet i kalkylerna. Men det handlar ju om att man hela tiden har en kontinuerlig diskussion. Och vad jag kan få fram av de uppgifter som finns idag, så har det här kostat skattekollektivet ungefär 300 miljoner. Det kanske är värt och det kanske är väl investerat. Men det är summor som vi ska diskutera och kunna prata om och ställa mot andra investeringar. Genmäle Christian Orsing, varsågod. Tack för det och tack herr ordförande. Och bevisligen har ju Jan och jag varit på samma möte. Och då är frågan liksom, kan vi trök uppstå att vi har hört samma saker på mötet? Och då måste jag ju ställa frågan då. Är det så, Jan, att du upplever att det är någonting i vad vi har skapat i staden så här långt som du inte har fått svar på? För de siffrorna har jag, och jag tror till och med att du och jag har fått samma underlag. Däremot de kommande etapperna har jag ju öppet här sagt att det finns stora osäkerheter och strategiska vägval. Och de ser fram emot att vi ska processa tillsammans i stadsutvecklingsberedning och att vi ska göra så kloka vägval som möjligt. Men att du ska få alla de underlag som finns tillgängliga och som många andra har hört på beredningen naturligtvis. Men frågan är hur många gånger vi ska skicka samma papper eller om du kan vägleda oss vad vi kan hjälpa dig med. Tack! Men det är bra om man spottar på en sten tillräckligt länge, så blir den båt. Ja. Och äntligen från och med nästa möte kommer vi få kontinuerligt redovisat. Det här borde givetvis varit med i materialet, ett viktigt beslutsmaterial. Det som skickades till mig, det var inte fullbordat material, och det fick vi reda på. Tyvärr så stämmer inte detta riktigt, det finns mer kostnader. Kan vi få dem redovisade och så får vi inget svar på det. Det är de svar vi får. Givetvis ska hela fullmäktigeförsamlingen kunna få det här materialet innan vi tar nästa beslut. Jag ifrågasätter inte de här 300 miljonerna i sig. Men vi borde ha ställt det mot andra investeringar. Vi vet att vi kommer att stå inför stora investeringsbeslut och kommer antagligen behöva göra omprioriteringar. Och helt plötsligt så är 300 miljoner någonting vi inte ska behöva diskutera. Jag tycker det är märkligt. Avslutande genmäle, Christian Orsing. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jag är rädd att för både en utomstående och för oss här så blir den här semantiken ganska så svårbegriplig. Ja, det är helt rätt, Jan. Vi har beslutat om exklusiva broar, en kanonfin djungellekplats, en park i den här miljön, tillgänglighet för att komma ut nära havsmiljön för alla helsingborgare. Och det ligger med i de här kalkylerna. Och det kan vi ha uppfattningar om vad det är rätt, vad det är fel, vad det är fel ambitionsnivå. Och precis den typen av ställningstagande kommer vi behöva göra även i kommande etapper. Men jag förstår inte, vad är det som har genomförts som du inte har fått svart på vitt? Det är det liksom, för jag ser inte vad du inte har fått. Och det är det jag är rädd att lämna en bild av misstroende där. Den tycker jag är olycklig. Tack.
Tack, då var det replikskiftet avslutat. Alexander Svensson stryker sig och då är det Hans Nelson, Liberalerna, som lite oförberett kanske, som får ordet här. Varsågod. Siktlinjer och utsikter. För många år sedan, när var det 91, när vi skulle bygga knutpunkten på sin tid, då var det stor debatt i den här församlingen om man skulle bygga en eller två våningar till. Beslutet blev att man skulle hålla nere bebyggelsen. Samma sak när Norra hamnen skulle byggas, så var det stor debatt här i församlingen om hur man högt husen skulle byggas. Också dessutom att man diskuterade att man skulle göra som första planer för som en gated community i Norra hamnen, vilket hade varit förfärligt. Men det stoppades och revs upp. Men när man byggde Norra hamnen så tänkte man också på då, till exempel hälsovägen. Så när man kör ner hälsovägen, alla som kör ner den gatan tappar ju andan när man ser småbåtshamnen, öppningen, sundet, båtarna och Danmark. När vi har motsvarande sak nu i modern tid, när vi precis har byggt Oceanhamnen och tittar ner Trädgårdsgatan, så precis som hälsovägen, fast precis tvärtom, så har vi täckt för den möjligheten som vi skulle kunna haft. Så att någonstans att vi har fått upp den här debatten tycker vi är väldigt bra. Våra fyra att-satser är väldigt starka och väldigt konkreta, men behöver heller inte stoppa byggtakten, utan vi kan fortsätta bygga i Oceanhamnen. Men med de att-satserna vi har så gör man så att vi kan få behålla utsikterna från Rosenträdgården bland annat. Och dessutom så då vårt yrkande om att göra en utredning och se vilka fel och rätt vi gjorde i Oceanhamnen. En utvärdering av det här gör ju så att vi kan ta lärdom av de kunskaper vi fått under de här 8-10 åren och framåt för fortsatta bebyggelser. Det därför står vi för våra att-satser. Jag hoppas att andra också stöttar det. Tack. Och på Hans Nelsons anförande så har Mats Rosdahl, Socialdemokraterna, tagit replik. Varsågod. Tack, ordförande. Men då har jag en fråga till Hans Nelson. På vilket sätt förändrar de orden i er skrivelse som ni lämnar in här? På vilket sätt förändrar de detta beslutet som vi har här på bordet ikväll? Snälla, tala om det för mig. Tala om det för helsingborgarna och tala om det för era väljare. Och dölj er inte bakom vackra ord bara, utan berätta för oss här. På vilket sätt förändrar detta det beslutet ikväll? Tack. Tack. Det är genmäle Hans Nelson. Varsågod. Alltså det du håller på med är bara lite retorik och lite blandevann. Alltså någonstans får man också säga att vi har lagt våra fyra förslag som är väldigt konkreta. Hade du ställt upp och stöttat dem så hade vi fått en fortsatt bebyggelse där ute, plus att vi hade fått en utvärdering, plus att vi hade fått räddat utsikten. Ert förslag innebär bara att vi senare lägger det här med många år. Och någonstans är det inte det vi vill. Vi tycker att det här området ska bebyggas och ja. Slutreplik, Mats. Tack, ordförande. Jag kan bara slutligen summera och konstatera att Liberalerna ställer sig bakom den detaljplanen som man har fattat beslut om här ikväll. Tack. Då är replikskiftet avslutat. Jag går tillbaka till talarlistan. Lämnar över ordet till Margareta Liljedahl Eriksson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöte och åhörare. Jag vill ta chansen att påminna att alla kommer inte, vill inte och kan inte bosätta sig i oceanområdet vid vattnet. Denna fokusering på en attraktiv stadsdel där vi ser inga bekymmer att hitta ekonomiskt utrymme för mötesplatser inom eller utomhus, parker, gröna prunkande torg, riskerar att bygga ännu högre murar. Inte bara mot havet utan även våra ytterområden. Staden är en segregerad stad. Vi har problem med segregation, men vi är också en segregerad stad med en snygg fasad. Perspektiv saknas inte för det som inte kommer att ha råd att bo här, oavsett vi talar om att köpa sin bostad eller hyra sin bostad. Området har inte varit som att bygga på en åker. Nej, kajkanter har fått höjas, sanering av mark,
både ovan och under vattenytan har fått göras. Och det har varit en svårplanerad infrastruktur. Missförstår man inte det här att det kommer byggas. Det är positivt. Det kommer bli en himla häftig stadsdel som kommer att sätta Helsingborg på kartan. Och jag har ju hört nu att vi har transparenta siffror. Så jag kommer faktiskt se fram emot en kommunövergripande analys över investering per stadsdel. Det ska bli jätteintressant. Planer har beslutats i olika omgångar med år emellan. Och nu ska vi idag genom beslut om detaljplan knyta ihop allting väldigt snabbt. Någon nämnde här innan att vi stökar till det. Vem vill räcka upp handen och säga att vi väntar lite till eller jag vill inte stöka till det? En prioriteringsfråga eller kanske till och med en fördelningsfråga. En kort promenad från detta nya bostadsområde med alla dyra bostadsrätter och hyresrätter är man på Gustav Adolfs torg. Skillnaderna inom staden är stora i siffrorna över upplevd otrygghet, arbetslöshet och skolresultat. Kopplingen mellan dessa nya områden och söder, den kommer ändå fortfarande vara försvinnande liten. Där behovet är störst, inte får gå först. I sin helhet påverkar det till slut hela staden. Varje investering i oceanområdet bör prövas mot frågan, vad gör vi för våra andra stadsdelar och ytterområden? Hur man minskar segregation och bygger en social hållbar stad borde vara vår fokus. Detta är så viktigt för våra barn och unga att vi som nu sitter och beslutande rätt ser till att fatta beslut som bidrar till att staden växer kvalitativt och hållbart i sin helhet. Bifall till Socialdemokraternas yrkande. Tack. På Margareta Liljedahl Erikssons anförande har Alexander Svensson, Moderaterna, tagit replik. Varsågod. Tack så mycket för ordet, herr ordförande. Ja, det är kanske lägst hängande frukt om man vill veta vad vi gör i de olika stadsdelarna och kolla i stadens investeringsbudget. Där kan man med lätthet se vad vi gör ute i våra olika delar av den här staden. Jag försöker bli lite klok på vad poängen är du vill försöka komma åt här, Margareta. Det här är ju en hamn, det här är ett område som har en historik med ganska omfattande föroreningar. Föroreningar som behöver saneras av oss som markägare också. Vilket innebär också att du behöver projektera på ett sådant sätt så att du kan hämta igen de exploateringskostnader som finns också. Och det tror jag att det inte finns någon i den här församlingen som inte vill stärka kopplingarna gentemot Oceanhamnen och Söder. Jag bor själv uppe på Eneborg och brinner starkt för den här frågan också. Men det här handlar också om att staden behöver ju faktiskt skaffa sig rådighet över markområden som vi förmodligen ligger ganska många decennier framåt för. Det handlar om uppmarschområdet, det handlar om järnvägstrafiken, vi behöver ha en dialog i så fall med statliga myndigheter och liknande. Men det är ändå någonting som ändå finns med i bland de här visualiseringsskisserna som finns med när det kommer till utbyggt uppmarschområde. Så jag ser egentligen riktigt vad caset är. Tack för ordet. Tack, det är det genmälde Margareta Liljedahl Eriksson. Varsågod. Du undrar vad jag ville uppnå. Alltså jag började med att jag ville påminna om den här våra nya stadsdelar. För det är inte många möten sen som jag har stått här och äskat om några få miljoner till andra stadsdelar det vi inte har råd med. Och då vill jag bara med respekt när vi går in i detta område som vi är positiva för, men vi måste se helheten. Det vill jag uppnå. Sen kanske jag inte är då lika duktig som dig att läsa siffrorna, men Alexander, då jag ser verkligen fram emot att du presenterar siffrorna per stadsdel som vi investerar och lägger ner i för mig. Det ser jag jättemycket fram emot. Tack så mycket. Slutreplik, Alexander Svensson, varsågod. Ja, eventuell sammanräkning står det sagt vem som helst helt fritt att göra om man känner för det också. Men återigen, jag tror att den här debatten behöver faktiskt landa ner lite mer i vad det vi pratar om. Vi pratar också om en detaljplan, vill jag påminna om. En detaljplan handlar om att reglera vad du får göra inom ett område, hur högt får du bygga, vilka ändamål får det finnas för de byggrätter som finns. Vi kan väva in flera aspekter, det ska vi göra också. Det här är något som påverkar staden i stora omfattningar, betydligt mer än bara det aktuella planområdet i sig. Men det är också i grund och botten en detaljplan vi har att hantera här ikväll. Inget annat än en liten påminnelse också om det. Sen så ska vi såklart väga in alla möjliga aspekter utifrån det ställningstagande vi ska fatta här om en liten stund. Tack för ordet.
Tack, då förklarar det replikskiftet för avslutat. Går tillbaka till talarlistan, lämnar över ordet till Jan Björklund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det. Då tar jag vid där Alexander slutade med sina kloka ord vad som gäller när det är en detaljplan. För det är där man bestämmer vad som gäller, hur högt man får bygga. När vi gör en marköverlåtelse, det är då vi kan bestämma lite grann villkoren också. För det är då vi gör upp affären, det är då vi lämnar över äganderätten till någon annan. Det är så det ser ut och det är så det fungerar. Och när jag läser ert ändringsyrkande, Liberalerna, så de första två att-satserna, hur ska de kunna införlivas? Det är nu ni kan ta beslut. Tar vi då ett beslut att man kan bygga högre 27 meter så att man när man är på kärnan eller Rosenträdgården inte ser vatten. Hur ska ni sen kunna stoppa det? Och i det material som presenteras, är ni nöjda med dem utifrån er andra att-sats? Att utsikter och utblickar ska säkras i samband med att staden upprättar marköverlåtelseavtal. Det är det vi gör idag. Är ni nöjda med det? Gå in på den femte bilden i materialet och titta. Ja, mur kanske, för det är ingen sammanhängande mur. Det är en mur med tittgluggar ut mot havet och vissa ser man inte rakt ut. Det blir en känsla av en mur och den bilden är tagen tre våningar upp också. Går man ner på gatuplan så får man definitivt inte den känslan. Är det det ni menar med att inte en enda tegelsten ska skymma sikten? För det är många, många tegelstenar som kommer att skymma sikten. Och sen lite grann en historiebeskrivning. Jag har respekt för din ålder, Alexander. Men när vi rev centralen, så var det fritt söderut. För vi skulle bygga knutpunkten. Så att, totalt så byggde vi för rätt så rejält. Men det var bara en liten... Men jag skulle faktiskt vilja ha lite svar från Liberalerna på detta. För den skrivningen ni gör... Den påverkar ingenting. Det är nu, här och nu, när klubban snart ska falla. Det är då vi kan påverka. Bifall till vårt omtag. Och sen yrkar jag avslag på det liggande förslaget också. Det har inte gjort. Tack så mycket för det. Nästa på talarlistan är Lars Dahlsjö, Miljöpartiet, som får ordet här. Varsågod. Jag blev också lite fundersam när du var uppe senat, Hans, och talade om vad ert yrkande innebar. Jag hade tolkat det på ett helt annat sätt. Jag tolkade det som ett avslagsyrkande på vad heter det nu, kommunstyrelsens förslag. Och trodde att det var, men nu säger du att det är inte det. Det har ingenting, utan detaljplanen ska gå igenom precis som den är. Och sen så är det något yrkande som saknar materiellt värde då helt plötsligt. Jag måste försöka förstå vad det är ni gör. Jag trodde det var ett avslagsyrkande. Du säger att det här händer inte någonting i detaljplanen. Är det här någonting ni är överens om i styret? Ska det här gå igenom vid sidan av de beslut vi fattar här? Eller hur är det tänkt? Alltså jag är ärligt och uppriktigt. Jag tycker det är bra att ni för upp de här frågorna. Men hur tänker ni att det ska realiseras? Det är min fråga. Tack så mycket för det. Nästa på talarlistan är Ali Kibil, Socialdemokraterna, som får ordet här. Varsågod. Tack ordförande. Tack för ordet. Jag vill börja med att yrka avslag på kommunstyrelsens förslag till beslut. Och bifalla vårt förslag till beslut. Till att börja med, jag funderar på när vi börjar jobba med självaste hopplösområdet. Och jag var tvungen faktiskt att titta på något som heter manual från 2011. Hur är meningen det här ska ju vara? Och då måste jag läsa. De strategiska rummen. Den fysiska och mentala barriären som isolerar och avskärmar hopplösområdet ska rivas och överbyggas. När hopplösområdet utvecklas förändras Helsingborgs struktur. Avsikten är att stadsbornas rörelsemönster, deras sätt att vistas i och utnyttja stadens fördelar ska förändras i samma utsträckning. Utbyggnaden gör att det pulserande stadslivet kan sprida sig in i hopplösområdet, olika delområden till nytta för staden och omgivande stadsdelar.
Rivna barriärer, förändrade strukturer och nya rörelsemönster öppnar för social integration, vilket är en av de utgångspunkterna i arbetet med att utveckla och levnadgöra hopplösområdet. Slutcitat. Det är det frågan, har vi gjort det? Är det det som vi har jobbat med? Det är inte vår uppfattning. Vi har vision för staden. Vår vision är inte bara just nu hur vi bygger. Hur ska ju vår stad ska se ut i framtiden? Längre bort. Längre bort så att uppmarschområdet ska inte finnas. De här rälsen som barriär mellan våra söder och hopplösområdet rivas. Vår stadspark. Stadsparken ska ju sprida sig ner till vattnet. Det gröna ska möta den blåa. Det är det vi ska ju ha för framtiden. Det är det vi vill göra. Nu har vi fått förändrade ju, kan man säga, planer. Vi har fått att vår hamn ska flytta. Det har vi inte vetat 2011. Det här är ganska viktigt att tänka på. Nu förändras just det, kan man säga, spelets plan helt och hållet. Och då måste vi stanna och titta. Har vi gjort rätt? Hur ska vi bygga för framtiden? Vi måste ju ha visioner och förverkliga det. Någon har ju nämnt att vi håller på att bygga en stadsbibliotek. För oss är viktigt att den här stadsbiblioteket kunde ju överblicka mot det som vi kommer att bygga nästa etapp när det gäller idrottshall och oceanbadet. Det här är viktigt att koppla ju de här instituterna. Så du behöver inte ju krångla till det. Det här måste ju finnas i våra planer. Om vi kan inte förverkliga det just nu. Men vi ska ju se till att i framtiden skulle kunna göras. Och den här detaljplanen sätter hinder för det. Vi har diskuterat det här med investeringar. Ja, det är så här. Det sker på olika delar. Vi har investeringar som går ju via stadsbyggnadsnämnden. Och ni är ju med och beslutar om det. Men vi har investeringar som går ju via MEX. Och det är det som vi ibland får inte ihop det. Jag har nämnt det tidigare, flera år tidigare, när vi har diskuterat hur viktigt det är ju att vi skulle ha nämnd över MEX, exempelvis. För så görs det i Uppsala, Stockholm, Norrköping. När de tar ju och vill utveckla ju en stadsdel, de exploaterar det och ser ju hur mycket de har investerat i det. Och vad innebär ju det? Ska de sälja eller ska de låta det som tomträtt? Och så småningom när de har ju fått, kan man säga, värdet på den här marken, så säljer de det. Och då blir det ju det här, om det inte i alla fall plus, då blir det ju noll i kostnad för själva staden. Det nämndes att vi kommer att bygga olika höjder och nämndes brist på World Trade Center. Ja, det var meningen att de blir höga, för det är viktigt med att vi har ju, kan man säga, barriärer mot buller från hamnen. Det är därför man har gjort så, men det innebär ju inte att vi ska fortsätta i den nivå så småningom på resterande av bygget. Så att med det vill jag ju fortfarande yrka avslag på liggande förslaget. Vi fall till vårt beslut, eller vårt förslag till beslut. Tack ordförande. Tack så mycket för det. Talarlistan är tom. Är debatten avslutad? Svaret är ja. Då så har jag tolkat det som att bifall till kommunstyrelsen har yrkats av Alexander Svensson, Moderaterna, Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, Christer Norsing, Moderaterna. Bifall till Liberalernas ändringsyrken har yrkats av Hans Nilsson, Liberalerna. Bifall till Socialdemokraternas ändringsyrken har yrkats bifall till av Jan Björklund, Socialdemokraterna, Sofia Kandlund, Miljöpartiet, Joakim Petersson, Vänsterpartiet, Lars Dalesjö, Miljöpartiet. Lars Dalesjö, Miljöpartiet. Mats Rostad, Socialdemokraterna, Marietta Liljedahl Eriksson, Socialdemokraterna, och Ali Kibel, också Socialdemokraterna. Nu blir det rätt, va? Känns bättre, Lars?
Sen har du avslagsyrkan. Ska vi läsa avslagen också? Jag har en statssekreterare här som är mycket noga. Avslag till KS har yrkats av Jan Björklund, Socialdemokraterna. Avslag till Socialdemokraterna har yrkats av Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Och Ali Kibir, Socialdemokraterna, har yrkat avslag på kommunstyrelsen. Så har vi fått alla yrkanden rätt, hoppas jag. Då går vi vidare så här att jag lyssnar på de tre förslagen som finns. Kommunstyrelsens, Liberalernas och Socialdemokraternas. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Liberalernas förslag? Ja. Socialdemokraternas förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Votering är begärd och ska verkställas. Då är kommunstyrelsens förslag huvudförslag och då ska vi lyssna på vilket som ska, då ska vi utse motförslag och då lyssnar jag på de två. Är det fullmäktiges mening att utse Liberalernas förslag som motförslag? Ja. Socialdemokraternas förslag? Ja. Finner jag att fullmäktige valt att utse Socialdemokraternas förslag som motförslag? Då ska vi genomföra en votering. Då är det ja för kommunstyrelsen och nej för Socialdemokraterna. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 36 ja, 26 nej och 3 avstår. Jag finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Nu är vi färdiga med punkt 2. Ja, vi har lite byte innan vi går vidare. Då ska vi se, Johan Westerlund kommer. Och det innebär att Sara Jonsson lämnar. Och sedan, ja det är vad jag har just nu. Jag måste ta det i ordning här. Sen hörde jag någonting om att Sara, hon skulle sitta resten av kvällen, stämmer det? För Monica. Så nu ska jag fixa det innan vi ska ha ny. Vi ska inte ha votering nu va? Nej. Nej, det är bra. Nej, det är bra. Nej. Det var det. Vi ska inte och sen är det Cecilia Bengtsson har kommit. Då ska vi se. Och då innebär det att Ann-Margret Norberg lämnar sin plats. Var det bara det? Ja, men nu ska jag här på vinkla här nu. Kommer till Johan. Ja, jag är inte med. Jaha. Jag ska lyssna dåligt. Åse ska fixa ihop det så det stämmer. Ja, tror du vi kan fortsätta på trean? Det vet man aldrig. Ska jag vänta tills att vi har administrerat färdigt bytena? Nu kan vi fortsätta på ärende nummer 3. Vi börjar med förkortningar här. GK av marköverlåtelseavtal avseende del av fastigheten Gamla staden 1:1 och Söder 1:1 samt GK av samverkansavtal med Hubpark AB. Också en återremiss. Kanske någon som kan förtydliga vad GK betyder. Jag känner inte till det. Där har talarlistan fyllts på. Johan Björklund, Socialdemokraterna, får inleda. Ordet är ditt. Varsågod. Tack. Vi yrkar avslag.
Snart är det fika. Ja, Alexander Svensson, Moderaterna. Mästaren visar sig sina begränsningar. Jag yrkar bifall till KS. Så fort så här ska vi se. Sofia Kamlund, varsågod, Miljöpartiet. Ska jag förstöra festen nu med att prata lite? Jag ber om ursäkt på förhand. Tack ordförande, ersättare ledamöter. Ja, men i ett framtida Helsingborg så måste vi faktiskt köra mindre bil. Det är bara att konstatera, och framförallt på de korta sträckorna. Vi behöver ha fler möjligheter att dela bil så att varje bostad inte behöver ha lika många bilar. Och Oceanhamnen, det är ju beviset på ett av problemen med bilen. Det är att den tar stor plats. Den är inte särskilt yteffektiv. Och förutom att då bilen kommer med utsläpp, för de kanske vi på sikt, i alla fall delvis, kommer att bli av med, så kommer ju bekymret vara kvar att den tar väldigt stor plats. Och det manifesteras ju rätt så väl i det här parkeringshuset. För de som bor i Oceanhamnen, de bor bokstavligen talat granne med Helsingborgs centralstation. De har tåg och buss ett, ja, kanske långt men ändå stenkast bort. Om vi inte kan få de som bor i Oceanhamnen att vara motiverade att äga färre bilar, då kan vi ta vår kära klimat- och energiplan och riva den mitt i tid, helt ärligt. Om inte de som bor granne med Helsingborgs centralstation kan vara motiverade att åka kollektivt så pass mycket att de inte behöver äga bil i samma utsträckning som de som kanske bor på landsbygden, så då kommer vi aldrig nå klimatmålen. Det är ganska enkelt. Och genom att bygga det här parkeringshuset så visar vi ju att det är okej att fortsätta som vi har gjort innan. Och det är väl inte så förvånande att vi i Miljöpartiet kanske inte tycker att det är bra. Så därför så yrkar vi avslag till det här. Det trodde ni inte. Tack, då har vi noterat ett avslagsyrkande. Joakim Petersson, Vänsterpartiet, för ordet här. Varsågod. Tack så mycket. Jag ska hålla mig väldigt kort. Vänsterpartiet vill ha en stad för människor framför bilar, så jag yrkar avslag på det. Tack. Talarlistan är tom. Debatten är avslutad. Så till jag. Då har vi fått in bifallsyrkande till kommunstyrelsen ifrån Alexander Svensson, Moderaterna. Avslag till kommunstyrelsen ifrån Jan Björklund, Socialdemokraterna, Sofia Kandlund, Miljöpartiet och Joakim Petersson, Vänsterpartiet. Och då lyssnar jag på fullmäktige. Är fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att avslå detsamma? Ja. Finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag? Reservation hos Miljöpartiet. Och Socialdemokraterna. Och Vänsterpartiet. Ja. Nu kör vi nästa punkt. Jag har fått klart för mig att GK betyder godkännande. Jag tycker själv att jag är ganska van vid förkortningar efter 40 år i Försvarsmakten. Jag har alltid något nytt att lära. N4 godkänd av marklåtsavtal avseende fastigheten Helsingborg Vindmotorn 2. Det är Sofia Kamlund, Miljöpartiet, för ordet här. Varsågod. Vi yrkar avslag. Jag är Björklund, Socialdemokraterna. Ja, nu ska jag se vad det står här. Avslag. Avslag. Och Joakim Petersson, Vänsterpartiet. Vänsterpartiet yrkar också avslag. Tack. Och Alexander Svensson, Moderaterna, varsågod. Ja, vi får lite annat här från talarstolen också. Jag yrkar bifall. Bifall där är noterat. Debatten avslutas. Det var ja. Jag har noterat avslag till KS från Sofia Kamlund, Miljöpartiet. Jan Björklund, Socialdemokraterna. Jakob Petersson, Vänsterpartiet. Och bifall till kommunstyrelsens förslag från Alexander Svensson, Moderaterna. Jag lyssnar på båda. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att avslå detsamma? Ja. Jag finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag.
Ärende 5, försäljningsbemyndigande för villatomter inom detaljplan Kungshult 8:1 med flera Allerum. Rebecka Tell, Vänsterpartiet, har begärt ordet och får det här. Varsågod. Tack för ordet. Det behövs fler bostäder i Helsingborg. Det håller vi nog alla med om. Vi behöver bygga mer då vi är en kommun, liksom många andra kommuner, där vi har en befolkning som ökar. Men det är också viktigt att det byggs så att barriärer mellan olika stadsdelar försvinner. Och för att möjliggöra en blandad stad så behöver det bland annat byggas fler bostadsrätter i alla stadsdelar. Och för att skapa en social hållbar stad så behöver vi bygga fler hyresrätter med överkomliga hyror i områden där det domineras av bostadsrätter, villor och småhus. Och för att inte skapa en segregerad stad så behöver också boendeformerna vara blandade. Kommunen ska aktivt arbeta för att motverka segregation och erbjuda att alla blir mer delaktiga i samhället. Och den blandade boendeformen, vad ska den innehålla då? Jo, det ska vara bostadsrätter, det ska vara hyresrätter, småhus och villor. Och i just detta ärendet som gäller detaljplanen av tomterna i Allerum så gäller beslutet endast småhus. Småhus där vi i dagsläget inte vet om det kommer bli hyresrätter eller bostadsrätter. Vi vet heller inte hur framtiden ser ut gällande andra planer på omgivningen och vad planerna kommer bli gällande bebyggelse och boendeformer. Och därför väljer vi att yrka avslag. Tack. Tack så mycket för det. Då lämnar vi ordet. Ordet går vidare till Sara Jon. Ordet går vidare till Sara Jonsson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, vi tycker att det, tack för ordet förresten. Vi tycker att det är bra att vi fortsätter utveckla byarna. Så att vi i Centerpartiet bifaller försäljningsbemyndigandet av de 38 villatomterna i Allerum. Eftersom det ligger helt i linje med tidigare beslutad detaljplan. Men vi behöver påpeka i detta att med den fördjupade översiktsplanen för Allerum som antogs 2013 och uppdaterades 2021 så står det väldigt tydligt att god kollektivtrafik är en förutsättning för det här planförslaget. Och då vill jag bara uppdatera på läget. För att Allerum hade en relativt god kollektivtrafik turtäthet fram till pandemin. Men i samband med pandemin så minskades turtätheten drastiskt och det var förståeligt. Men sen i december, nu i december 2022, så skedde ytterligare en väldigt kraftig nedmontering till dagens ungefär 14 dubbelturer till Allerum. Så att från en tidigare timmestät tidtabell så, och med helgtrafik så har vi endast en väldigt utglesad vardagstrafik och det tar 45 minuter ungefär om man har tur med bussbyte att ta sig in till stan. Tidigare tog det ungefär 20 minuter med direktbuss. Så om vi nu antar de här 38 villatomterna och alla och LSS-boende som håller på att byggas och alla kommande planerande radhus och flerbostadshus så har vi inte en tillräckligt god kollektivtrafik för det som kommer att ske då, för då kommer det flytta in. Det ökade befolkningsunderlaget kommer ju att verkligen göra att vi kommer behöva utöka kollektivtrafiken. Och som det ser ut nu så rimmar det väldigt illa med hur det ser ut idag. Och kopplat till både klimat- och energiplanen så håller vi liksom inte alls det vi säger att vi ska göra. Och dessutom slutligen så blir det väldigt oattraktivt för barnfamiljer som vi alla tycker är jätteviktigt att gynna att de flyttar in och får bra bostäder. För att då får de nyinflyttare, liksom vi som bor där nu, vi behöver ha 2 bilar per hushåll. Vi behöver köpa moppar och epatraktorer och allt till våra ungdomar. Och det tycker inte jag vi vill se i en framtid.
Tack så mycket för det. Då går vi vidare på talarlistan. Jag lämnar över ordet till Christian Orsing, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, fullmäktigeledamöter. Äntligen. Nu ser vi konkret handling av den kurskorrigering som har skett den senare tiden i Helsingborg. Där vi erbjuder bostäder för hela bostadssegmentet i Helsingborg och inte längre då exkluderar självgående barnfamiljer. Det här är också en del, precis som tidigare talare har sagt, att hela Helsingborg ska växa. 30% av stadens utvecklingspotential ligger i våra stationssamhällen och i våra byar. Och det är en fantastisk potential med stora utrymmen för livskvalitet men också möjligheter för enskilda att forma sina drömmars boende. De här då omtalade frigående fribyggarhusen har ju faktiskt lite mer finesser också, och det är att i den yttre randen så är det lite mer klassisk karaktär, men i det inre hjärtat så är det också en extraordinär frihetsgrad. Ett nytt tag som vi tog under förra mandatperioden i stadsbyggnadsnämnden och ett beslut här från fullmäktige för att ge extra möjlighet för enskilda att verkligen kunna utforma sina drömmars boende. Fullt medvetna om den svåra ekonomiska situationen som hushållen står inför, så är det här en förmåga vi behöver bygga över tid, så att när konjunkturcykeln svänger har vi en god beredskap för att återigen möta den här efterfrågan, så de här familjerna inte behöver lämna Helsingborg. De behövs också i Helsingborg. Och som tidigare talare har efterfrågat här, så finns det ju ett klart samband mellan befolkningstillväxt och samhällsservice. Och jag är helt övertygad om att Helsingborgs byar genom den tillväxt som vi nu kommer till att försöka driva på genom den här typen av bostäder också kommer till skapa bättre förutsättningar till samhällsservice. Så herr ordförande, det är ett nöje för mig att yrka bifall till det här. Och när vi pratar täthet i andra sammanhang så är det väl glädjande att de som söker en väldigt låg typ av täthet också kan finna någon typ av boende inom kommungränserna. Tack. Tack så mycket för det. Nästa på talarlistan är Ali Kibel, Socialdemokraterna. Tack ordförande. Vi yrkar bifall till försäljningen. Jag måste säga så här att vi har ju godkänt den här detaljplanen långt innan den här kurskorrigeringen som kommunstyrelsens ordförande pratade om. För det här var ju viktigt för oss också att kunna ju bygga ju våra byar och stationsområden. Och inte minst för att kunna ju behålla ju skolan, behålla ju servicen där och utveckla det. Sen när det gäller ju att, jag kan inte låta bli, någon nämnde ju det här med bussar. Det vet jag ju att länsstyrelsen hade ju synpunkter på våra detaljplan på grund av att ja, det går ju inte bussar där, eller det var ju glest med bussar. Ja, men hur kan man ju se till att det blir flera bussar om man kan inte bygga där? Och de tycker ju så att länsstyrelsen att vi skulle inte bygga, alltså, se till att det blir detaljplaner. De ville ju att alla rum ska, vad säger man? Utvecklas organiskt. Så var det styrelsens förslag till beslut. Men vi i alla fall, vi moderater och andra små partier, men inte SD, de har röstat emot den här detaljplanen. Tack ordförande. Tack. Nästa på talarlistan är Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, som får ordet här. Varsågod Bengt. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter och er som följer via webben. Ali Kibel har rätt. Vi har hela tiden röstat emot det här. Och det har vi gjort på grund av, delvis på grund av att länsstyrelsen har haft invändningar. Det här startade redan med planuppdrag. Det gjorde det 24 september 2013, snart 10 år sedan. Och sedan har det varit artiklar i media sedan 2012. Och då står det att länsstyrelsen kan inte stoppa den övergripande planen för Allom Hjälmshult. Man kan ingripa först mot kommande detaljplan med hänvisning till exempelvis konsekvenser för den riksintressanta kyrkbyn och Vattbensparken och sånt. Och inte minst de boende har ju protesterat mot den här villamattorna där ute. De vill inte då att Allom skulle växa och bli dubbelt så stort. Så att vi har lyssnat på invånarna, men idag så är tillstyrker vi kommunstyrelsens förslag om det här. För att det som jag har sagt innan, när vi kommer så här långt så avbryter vi inte, utan nu får det vara så här. Tack för ordet. Tack så mycket för det här. Dessutom Bengt var sist ut. Är vi redo till beslut? Så att jag.
Då har jag hört som följer. Bifall till kommunstyrelsen har yrkats av Sara Jonsson, Centerpartiet. Christian Orsing, Moderaterna. Ali Kibel, Socialdemokraterna. Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Och avslag till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Rebecca Tell, Vänsterpartiet. Då lyssnar jag på de här förslagen och frågar fullmäktige om det är fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag. Ja. Att avslå detsamma. Ja. Då finner jag att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Det har dratt ihop sig till en fikapaus. Så då tar vi en fikapaus i 20 minuter. Välkomna tillbaks.
Då återupptar vi sammanträdet efter fikapaus. Vi har haft byten, va? Ja. Ja. Ett styck byte. Lars Ingvar har kommit och då innebär det att Eva Ingers lämnar. Det var allt. Det var allt. Tack snälla för det. Då ska vi se, då går vi vidare på ärendelistan. Ärende nummer 6. Revidering av ägardirektiv för Nordvästra Skånes vatten och avlopp AB, NSVA. Talarlistan är tom, är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Det finns bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens. Kan vi besluta så? Svaret är ja. Överlåtelse av tillsyn Carlsberg Supply Company Sverige AB. Talarlistan är tom, är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Det finns bara ett förslag till beslut, det är kommunstyrelsens. Kan vi besluta så? Svaret är ja. Ärende 8. Rätt att ta beslut om nedsättning och efterskänkning av vissa avgifter inom socialnämndens verksamhetsområde. Talarlistan är tom, är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Det finns således bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens. Kan vi besluta så? Svaret är ja. Ärende 9. Revidering av taxor för markupplåtelse på allmän platsmark med anledning av uthyrningsverksamhet av elsparkcyklar och liknande fordon. Innan vi börjar på det ärendet, innan vi börjar debatt på det ärendet, så tänkte jag fråga fullmäktige. Det är så här att vi har ärende 9, 10, 11 och 12. Vi har två beslutsärenden, som har vi två motioner som handlar om samma sak. Elsparkcyklar. Skulle vi kunna tänka oss att vi har en gemensam debatt på alla fyra? Ja. Och att vi får alla yrkanden och så under den debatten, så ska vi försöka kratta ut det och fatta beslut om det sen. Ärendevis. Kan vi göra så? Ja! Svaret ja! Pratar jag för länge om det? Det skulle vara frågat. Alexander Svensson, Moderaterna. Varsågod, ordet ditt. Tack så mycket för ordet, ordförande. Då får jag ju för formens skull inleda med att yrka bifall från kommunstyrelsens förslag till beslut i samtliga ärenden som du precis radade upp. Så har vi klarat av formalia delen. Nej, vi har ju ett antal ärenden som då berör elsparkcyklar. Och den förra stadsbyggnadsnämnden på sitt sista sammanträde den föregående mandatperioden tog fram då ett förslag till revidering då när det kommer till taxor för upplåtelse av allmän platsmark. Och i grund och botten så är vi ju positiva till nya mobilitetslösningar. Mobilitet är något som vi pratar om i flera olika sammanhang, och i grund och botten så är det ju fantastiskt att det sker en utveckling som gör det snabbt, smidigt och enkelt att kunna röra sig runt om i vår stad. Samtidigt så ska vi också vara medvetna om att elsparkcyklar är ett relativt nytt fenomen. Ett fenomen som till viss del har förorsakat skav gentemot helsingborgarna. Och samtidigt så har det skett en god dialog då mellan stadsbyggnadsförvaltningen och de aktörer som vi har här i stan. Med olika typer av åtgärder som geofencing, positioneringslåsningar, parkeringsplatser med mera. För att kunna hitta en god balans då mellan en tillgänglighet i stadsrummet och en balans då mellan det utrymme som elsparkcyklar tar i anspråk, men också alla andra som nyttjar gatorummet i stort. Därför finns det då ett förslag om att införa en taxavgift då för att kunna styra det här på ett klokt och bra sätt med olika trappstegsnivåer då för att kunna reglera antalet elsparkcyklar också. Och även också en viss instegsavgift för nya aktörer som vill etablera sig. Och varför föreslås då det? Jo, av den väldigt enkla anledningen att när det kommer in nya aktörer så är det förenat väldigt mycket med att det tar tid, omfattande dialog mellan de anställda på stadsbyggnadsförvaltningen för att då hitta fram till de här lösningarna, och därför är det då rimligt, tycker vi också då, att det tas ut en ersättning i förhållande till den arbetsinsats som krävs för att det här ska kunna fungera på ett så bra sätt som möjligt. Det ska vara lätt att göra rätt i Helsingborg, som vi brukar säga. Som med det sagt så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack! Tack så mycket för det. Nästa på talarlistan är Joakim Petersson, Vänsterpartiet, som får ordet här. Varsågod. Tack så mycket. Vänsterpartiet är glada av att vi hittar en väg framåt för att kontrollera sparkcyklarna som har legat runt staden. Däremot så tycker vi inte att det är på ärende 9 att den startavgiften är rimlig för exempelvis småföretagare. Det har en förmåga att bara gynna storföretagare.
av sina av den, och därför lägger vi samma yrkande som vi la i kommunstyrelsen att ärendet återremitteras för att ytterligare bereda skrivelsen om statavgifter. Tack så mycket. Tack, då har vi noterat det. Återremissyrkandet. Sofia Kamlund, Miljöpartiet, för ordet här. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, de här elsparkcyklarna har ju funnits i vår stadsbild ett tag nu, och deras existens har ju delvis anpassats efter hur vissa användare visade sig använda dem i början, vilket kanske inte var på det bästa sättet. Och personligen har jag själv gått från att tycka att det var det töntigaste jag någonsin sett till att inse att jag som tidsoptimist behöver dem alldeles för ofta. Jag springer ju inte eftersom jag är styrkelyfter också, vi sysslar inte med sånt. Så att det, då får man ställa sig på en sån och se töntig ut helt enkelt. Så är det. Så roligt var det, Alexander. Och vi tycker också att det är bra att taxor införs så att de som använder vår mark betalar för det. Men vi tycker också att taxornas utformning är lite fel. För det första så anser vi att den här startavgiften på 200 000 kronor är för hög, för att vi är rädda att den kommer att slå mot små företagare. Vi vet inte idag vilka kommer att etablera sig och kanske hyra ut ett färre antal elsparkcyklar ihop med någon annan verksamhet om 5-10 år. Jag tror att om vi backar 5 år så är det ingen som skulle säga att man skulle hyra ut elsparkcyklar överhuvudtaget. Man hade skrattat åt det och tänkt att det var töntigt. Men nu gör vi det. Och då tror vi liksom att eller vi är rädda att den här startavgiften missgynnar små företagare. Och det är fel. Dessutom så tycker vi att så som taxorna är utformade, att det blir liksom billigast att ha det här mittensjoket, att det också missgynnar de som skulle vilja ha ett färre antal cyklar, och det är inte de som vi tror är det stora problemet. Vi la i stadsbyggnadsnämnden och också skickat in på förhand ett ändringsyrkande, men vi drar tillbaka det till förmån för Vänsterns yrkande. Så jag yrkar bifall till Vänsterns, som jag nu tappar ordet på bara för att vi skrattade innan. Återremiss! Tack! Man kan inte skratta och tänka samtidigt. Jag yrkar bifall till Vänsterns återremiss. Just det, vänta. Nu hade jag glömt det här. Att vi hade ju flera. För jag vill också säga att när det gäller Vänsterns motion, jag har inte skrivit någon nummer på den här, då blir det nummer 10 kanske. När det gäller Vänsterns motion så yrkar vi bifall till kommunstyrelsen förutom i attsatsen som handlar om kollektivavtal. Var det attsats 3 eller 5? 3. Den yrkar vi bifall till. Tack, då har vi noterat det. Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, för ordet här. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktige ledamöter och er som följer via media. Sverigedemokraterna yrkar också bifall till KS i sin helhet. Sen så tänker jag att sista ordet är inte sagt när det gäller det här avgifter och sånt. Så att det är någonting som revideras. Taxor och sånt har vi ju reviderat med jämna mellanrum här i kommunen på olika områden. Så att vi kör på detta så länge. Vi kan hålla med om att startavgiften är för hög, men jag ser detta som att det ändå krävs ganska stora belopp från början ändå. När man, jag vill säga så här, jag tänker det är riskkapital som går in i de här elsparkcyklarna när de etablerar sig. Jag är osäker på att ekonomin klarar sig med bara uthyrning. Så att jag lutar åt sådana håll också. Tack för ordet. Tack. Claudia Velasquez, Vänsterpartiet, får ordet här. Varsågod. Tack så mycket. Jag yrkar bifall på min kamrats yrkande om återremiss. Och sen vill jag prata om motionen som vi i Vänsterpartiet lämnade in den 10 augusti 2021. Och som handlade om att vi ville att kommunen skulle sätta regler för företag som sysslade med uthyrning av
elsparkcyklar. Och jag vill också yrka bifall på tredje att-satsen. Mycket har hänt sedan vi lämnade in motionen, så att ni svarar på de andra att-satserna så kan vi ta och godkänna. Men vi vill att tredje att-satsen som handlar om något som är väldigt viktigt för Vänsterpartiet, nämligen arbetsvillkor, ska gälla. Och ni menar på att dessa företag redan har kollektivavtal, men hur ska ni veta det? Det är många företag och det är ju i andra led. Det är de här människorna som hanterar, förflyttar och tar hand om de här el-sparkcyklarna som har mycket dåliga arbetsvillkor. Så det kunde lika bra stå i de reglerna som staden har att det ska vara kollektivavtal. Det finns ingen anledning att inte ha dem. Och jag skulle vilja ställa frågan till Christian Orsin. Varför kan de inte stå? Kan det inte stå den där motiveringen? Vad är det som hindrar att det ska stå? Så. När vi tänkte på denna motionen så var det två stora anledningar. Den första var omtanke för människor. För de som kunde skada sig. Som de som hade synskada och kunde inte röra sig fria. Eftersom de här elsparkcyklarna var överallt. Och det var många, många personer som skulle drabbas av det här. Det är bra att det finns regler nu. Det är bra att det kommer från central håll att de ska betala om de inte har sina sparkcyklar på de platserna de ska vara. Och det är bra att kommunerna kan också föreslå nya saker. Den andra anledningen som jag redan nämnde är att de anställda i denna så kallade gig-ekonomi har det väldigt tufft och har otänkbara arbetsvillkor. De har ingen fritid, de kan inte bestämma över sina arbetstider, de kan inte bestämma över sin innehållet i deras arbete. De är helt utanför det vanliga skyddet som andra som arbetar har. Så det var de här två frågor som är Vänsterpartiets intresse i att lämna in denna motion. Och sen vill jag påtala också att det är väldigt synd att det kommer så sent. Men det är bra att vi behandlar det idag. Tack. Tack så mycket för det. Adi Kibil, Socialdemokraterna, för ordet här. Varsågoda. Tack ordförande. Jag vill börja med att när det gäller ju motionen från Vänsterpartiet. Vi vill bifalla ju kommunstyrelsen förutom tredje att-satsen och det när det gäller ju det här med kollektivavtal. För oss är ju ganska viktigt för att alltså enkelt förklara ju kollektivavtalet är ju ett sätt kunna ju kan man säga reglera hållandet mellan en anställd och företaget. Och vi gillar ju att det ska finnas ju regler så är det inte fel att kunna ju finnas regler mellan de här två parterna. Så det är vårt förslag på att bifall till tredje att-satsen. När det gäller vår motion vill vi ju också bifalla kommunstyrelsen förutom att-sats 5. För vi tycker ju att det är viktigt att man använder sig av hjälmtvång. Och man kan läsa ju olika artiklar och kan konstatera att de som åker ju elsparkcyklar skadar ju huvudet mycket mer än någon annan. Och det är därför vi tänker ju på deras säkerhet och det är ganska viktigt att göra det. Vi vill också bifalla ju Vänsterpartiets förslag till återremiss. För vi anser det här med 200 000 är ju inte lämpligt. Och jag tycker ju med tanke på att Moderaterna ju förspråkar ju valfriheten och att det är flera ju aktörer som skulle kunna ju vara. Här begränsar man ju det till två aktörer. Och som jag uppfattar ju det, jag hoppas att Moderaterna kunde ju lyfta upp det också. Anledning till att man vill ju ha den här 200 000 är ju att de här företagen har redan satsat. Och nu ska jag inte ju, ibland citerar jag ju Bibel,
någon gång, men i Bibeln står det ju så här. Om man ökar ju sina kunskaper, ökar man sin sorg. Och min fråga är, var de här företagen har satsat för någonting? Så att det krävs ju 200 000 av de andra aktörer som vill komma in och hyra ju. Eller har ju något annat att hyra och använda ju vår, kan man säga, mark för. Det här vill vi ha svar på. Jag måste ju citera ju, jag ska säga vem det är, men först och främst, den här citatet säger så här: ordningslagen måste ju ändras så svenska kommuner kan begränsa antalet entreprenörer genom upphandling. Detta är inte möjligt idag utan att riskera rättslig prövning. Vet ni vem vill ha det? Det är Voi. Voi vill ha begränsningar på vilka som kommer in. Och det har de nu uppnått genom att se till. Det förslaget som finns är ju att vi ska ju ta ut 200 000. Det har de uppnått genom det förslaget som ni lägger här. Och det tycker inte vi är rätt. Alltså de här företagen som har funnits här sedan 2018 har aldrig accepterat en förändring. De har inte varit tillmötesgående när vi sagt att deras hantering och deras elsparkcyklar som finns på våra gator inskränker i friheten för andra medborgare. På gång, banor, på våra cyklar, på våra torg. Och det har de inte agerat. Tills vår regering, våra gamla regering, har beslutat om de här ändringarna i reglerna som har inträffat 1 september. I och med det sagt, vi yrkar enligt förslaget från Vänsterpartiet. Tack. Tack så mycket för det. Alexander Svensson, Moderaterna, står beredd och får ordet här. Varsågod. Tack så mycket för ordet, herr ordförande. Ja, det blev en hel del frågor. Jag ska försöka så gott jag kan att besvara allihopa, och är det någon som jag glömt bort så be om ursäkt på det på förhand. Om vi börjar där Ali slutade då, där vi pratar om att gynna enskilda företag och allt underbart som den föregående regeringen har gjort. Hela systemet alltså med geofencing, med att du kan bara köra på i vissa sträckor så kan du bara köra i en betydligt lägre hastighet. Andra typer av regleringar, de var ju på plats långt, långt, långt innan den här nationella lagen trädde i kraft, vilket jag för mig var den 1 september förra året. Så att vi har agerat från stadens sida även innan regeringen, det vill jag hävda att det är lagt i bevis. När det gäller exakta summan, varför det just är 200 000, varför inte det är 150, varför det inte är 250, får jag faktiskt referera till den gamla nämnden som har berättat ärendet. Men det som jag har fått till mig i alla fall, det är att det handlar om att det är det man har uppskattat, den tid och arbetsinsats som krävs från stadsbyggnadsförvaltning att ha de här uppstartssamtalen, dialogerna med de här aktörerna. Och om vi ska prata när det kommer till hjälmtvång och liknande, så har det att göra med att elsparkcykel klassas som cykel enligt svensk lagstiftning, och då kan vi inte gå hårdare åt än vad lagen säger, där det är hjälmtvång upp tills dess att man har fyllt 15. För att besvara frågan då vad som gäller när det gäller kollektivavtal, det står även uppskrivet i det förslag till svar som har lämnats från kommunstyrelsen. Det handlar alltså helt enkelt om att den här taxa som det handlar om, vilket har sin grund i ordningslagen, att det vi har att förhålla oss till, det är vad som har bäring på ordningslagen. Huruvida ett företag upplåter tjänster i markrummet till om de har kollektivavtal eller inte, det har ingen bäring helt enkelt på den prövningen. Så det är utifrån det som det inte är möjligt att ställa den typen av krav, hur gärna man än skulle vilja göra det, om man nu vill det. Och det står ju även uppskrivet i förslaget till svar på motionen också. Sen så känner jag att nu är ju klockan mycket här, men det är väl här att få börja prata lite ideologi och värdegrund och liknande också. Jag vill börja med att vara glasklar med att åtminstone för mitt parti så är vi ett parti som tror på företagande, vi tror på konkurrens, vi tror på näringslivet. Det behöver man inte vara så orolig över. Däremot, om vi faktiskt kollar på vilka typer av aktörer det är vi har här i stan, och framförallt alltså de kostnader som krävs för att starta upp den här verksamheten. Alltså, det är såklart att det är tacksamt, och jag tror att vi alla här inne säkert kan vurma för den lokalt förankrade, nytänkande, hungriga entreprenören som vill förbättra och hitta en ny lösning och verkligen sätta en värdig brand och utkonkurrera de här internationella jättarna som finns.
Men alltså, kära församling, det är ändå ganska betydande belopp du ska upp i bara för att kunna starta upp en sån här typ av verksamhet. Om vi tar, nu blir det lite räkneövning här. Ni som gillar matte kommer ha jättekul, ni som inte gillar det, ni får stå ut helt enkelt. Men om man håller sig till den lägre tariffen eller det lägre intervallet på elsparkcyklar, vilket max sträcker sig till 300. Och vi leker med tanke på att en elsparkcykel kostar att köpa in runt 5000. Jag har förstått att det är ändå en summa som mycket väl kan vara aktuell i det fallet. Bara där pratar vi alltså inköp av cyklar på 1,5 miljoner kronor. Och sen om du ska då ha dem 365 dagar om året i Helsingborg, enligt den här taxetariffen, då är det alltså 438 000 bara i att betala för upplåtelsen för dessa. Då är vi uppe bara där första året igen kostar på dessa 2 miljoner. Sen ska du väl helst kanske avlöna någon som hämtar upp de här, laddar de här och liknande. Alltså att det är den här småskaliga lilla startupen som bedriver det här. Nej, det krävs betydligt större finansiella muskler än så. Och det är det vi får ta och förhålla oss till. Så jag tycker att hur lovat det än är och hur mycket vi alla kan vurma för lokalt företagande, det är inte den typen av aktörer som finns här. Sen som det lyfts tidigare från den här talarstolen också, det finns inget som hindrar oss från att revidera den här taxan vid ett senare tillfälle, men någonstans är det att vi behöver faktiskt börja någonstans. Testa det här, låta det implementeras, se hur det fungerar och sen så, vilket vi är inne på lite i tidigare debatter här också, att stanna upp och faktiskt se, okej, behöver vi justera någonting här, behöver vi göra ett omtag eller vad det nu kan tänkas vara, förlåt jag kunde inte låta bli, och finjustera det här allt eftersom beroende på vad som fungerar bäst. Men jag tror att det här är helt rätt väg att gå med att ha en instartsavgift med tanke på de resurser det tar i anspråk ifrån stadsbyggnadsförvaltningen. Jag tycker man har lagt sig på en nivå som jag inte har sett någon anledning till att ifrågasätta här i nuläget, och med det så yrkar jag fortsatt bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack! Tack så mycket för det, och på Alexander Svenssons anförande har det tagits två repliker. Det är Ali Kibel, Socialdemokraterna, och Sofia Kamlund, Miljöpartiet. Vi börjar med Ali Kibel. Replik, varsågod. Tack ordförande. Det är fortfarande så, och vi har inte fått svar på, varför de nya aktörer som ska etablera sig betalar 200 000. Varför har man inte ju lagt det här förslaget långt innan den här regeln som har börjat dyka upp och reglera ju elsparkcyklarna på våra gator från 1 september? Om de var villiga att betala och vara med, och de har ju satt resurser, då skulle vi ha långt innan den här 1 september. Men de har aldrig varit villiga till det. Så det är först och främst, vi anser ju det här med att man ska betala först 200 000. Ja, ska man tillämpa det så förblir ju likställdhetsprincipen. Alla får betala. Det får inte bli ju att de som är redan här och etablerat sig, så får de en grätfil i till våra gator och torg. Det kan vi inte acceptera. Och det är fortfarande, ni säger ju att Moderaterna är för ökade konkurrens. Det gör ni inte genom det här förslaget. Inte alls. Tack. Tack. Genmäle Alexander Svensson, varsågod. Tack så mycket för ordet, ordförande. Ja, men vi kan börja prata om massa olika rättsliga principer här. Vi kan prata om legalitetsprincipen, förbudet mot retroaktiv lagstiftning, vilket egentligen är det som förespråkas härifrån den andra talarstolen också. Jag tror inte på retroaktivitet, utan jag tror på förutsägbarhet, jag tror på långsiktighet. Och faktum också är att den här avgiften fungerar lite också som en kvalitetskontroll i att säkerställa att de som verkligen vill gå in och vara aktörer här i Helsingborg gör det som seriös aktör, går in med en långsiktighet, och då är det mycket väl så att det kan mycket väl vara ett commitment att man faktiskt betalar den här avgiften. Tack för ordet. Tack, då är det slutreplik. Ali Kibel, varsågod. Tack ordförande. Om ni inte tror på det, det är väl lika bra att ta bort det här med att man ska ju ha en trädesbiljett på 200 000. Se till att vi höjer ju avgiften, eller vi lägger en avgift som är lika artat för alla som vill etablera sig. För det är det handlar om. Så vill vi ha det. Tack. Tack så mycket för det. Då är det replikskiftet slut. Vi går på nästa. Då är det Sofia Kamlund, Miljöpartiet, för replik. Varsågod. Tack så mycket. Men Alexander, du säger att det har att göra med hur mycket tid som förvaltningen behöver lägga på de här uppstartsmötena. Och då tittade jag på förra fullmäktige, så tog vi taxor för marknadskontroll. Det skulle kosta 1206 kronor per timmes handläggning. För att komma upp i 200 000 så skulle det alltså krävas 165 timmars handläggning
om man jämför med den taxan. Vi tog taxan för onödigt automatiskt brandlarm, 9 384 kronor per timme. Det gör då 21 timmar för att komma upp i 200 000. Hur många timmar krävs det för att prata med de här företagen? Alltså 200 000 är jättemycket pengar om man relaterar till de andra taxorna som vi har. Och sen vill jag bara säga att ha de här 200 000, det gör ju att du hämmar företag som kanske står och funderar på att de vill göra någonting. Ett koncept som inte finns idag. Jag fattar att det i konceptet idag krävs mycket cyklar. Men om 2-3 år kanske det inte gör det, och då kanske de hämmas av att de vet att taxan finns. Tack. Genmäle Alexander Svensson, varsågod. Tack så mycket för ordet, ordförande. Nej, jag ska vara helt uppriktig och ärlig. Hur man har kommit fram till siffran 200 000, jag har inte deltagit i beredning av det, så den har jag inte hela historiken för, och det står jag för att erkänna. Men jag litar på den bedömning som den föregående stadsbyggnadsnämnden har gjort och den bedömning som stadsbyggnadsförvaltningen har gjort. Sen får jag i så fall återkomma med exakt hur man har kommit fram till den. Det har jag absolut inga problem med att göra. Nej, men likväl, alltså, även om vi skulle ta bort den avgiften, så har du fortfarande samma trappstegstaxa för antalet cyklar också, så då är den lika hämmande. I så fall borde vi inte införa någon taxa alls enligt det resonemanget. Bifall KS, tack. Då är det slutreplik, Sofia Kamblund, varsågod. Absolut, vi vill ju se en taxa där det är lägst taxa för de med minst antal cyklar och som sen stegvis höjs ihop med. Alltså, vi har inga problem med kanske en första taxa för att man behöver de här samtalen. Det är liksom inget märkligt. Men 200 000. Alltså, jag förstår inte. Tar det 100 timmar att prata med dem om hur de ska bete sig? Alltså jag tycker bara att siffran, jag älskar siffror. Jag tycker bara att det är väldigt konstigt om man jämför med de andra timtaxorna som vi har. Jag får inte ihop det. Och där var det replikskiftet slut. Då går jag på talarlistan och lämnar över ordet till Peter Danielsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr ordförande och församling och ni som eventuellt ser mig just nu. Det är 30 år sedan satt här senast. 30 år som stod jag senast. Och sen ska jag berätta för ni som sitter i de här sköna stolen. Gå ut och sätt er på de skräpstolarna ni hör ute. Det är en riktig plåga. Vid ett tillfälle ska vi lägga en motion och byta ut de där stolen. Men nu tog ju Sofia väldigt mycket av det, skulle jag säga. För jag är så förvånad. 200 timmar i princip. För att snacka med dem. Så här gäller våra regler hur ni ska hantera cyklarna. Men vad har vi för förvaltning? Vi måste ju kolla noga hur lång tid stadsbyggnadsförvaltningen behöver prata med människor. Har vi så dåliga regler? Det fanns att 200 timmar är helt orimligt. Någonstans är det ju ändå så att detta är ju bara ett sätt att förhindra för andra spelare. Det är ingenting annat. Det är helt konstifikation. Alltså, taxan har ju inte med verklighetens tidsgång att göra överhuvudtaget. Nu ska vi se, jag hade ju annat jag skulle sagt, men Sofia, du får inte stjäla mina tankar på det sättet. Men det är i princip så, och så vill jag egentligen bara följa Ales yrkan i den här frågan överhuvudtaget. Tack för ordet. Vad kul att stå här igen förresten. Kul att se från det här hållet. Ja, jag hör. Jag ska bara fylla i noteringen här. Kan vi göra så här då? Alexander Svensson stryker sig. Talarlistan tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Här sker noggranna instruktioner, ska ni veta. Det står inte att var och återremissen ska till, och så ska jag nämna det. Eller så här, om det blir återremiss så går den till stadsbyggnadsnämnden. Så var det tanken. Yrkanden,
Bifall till kommunstyrelsen. Nu ska vi se. Nu är vi på ärende 9. Vi kommer att köra de här ärendena, besluta dem styckvis så att säga. Ärende 9. Där har vi bifall till kommunstyrelsen av Alexander Svensson, Moderaterna, och Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Och sen har vi en återremissyrkande ifrån Joakim Pettersson, Vänsterpartiet, Sofia Kamlund, Miljöpartiet, Claudia Velasquez, Vänsterpartiet, Ali Kibel, Socialdemokraterna, och Peter Danielsson, Socialdemokraterna. Stämmer det? Bra. Då ska vi se om vi ska avgöra om det är det idag eller om vi ska återremittera det. Så det börjar vi med först. Så får vi se hur det går. Då frågar fullmäktige så här. Är det fullmäktiges mening att avgöra det ärendet idag? Ja. Att återremittera detsamma? Ja. Då finner jag att fullmäktige valt att avgöra det ärendet idag. Voteringen begär och ska verkställas. Då är det ja för idag och nej till återremiss. Så. Ja för att avgöra ärendet idag och nej för att återremittera det. Där ser det ut som det är fullt hus. Är voteringen avslutad? Så att ja. 36 ja, 26 nej, 3 avstår. Vi behöver 22 för återremiss. Är det minoritetsåtermiss minst en tredjedel, 22. Då finner jag att fullmäktige beslutet att återremittera ärendet. Så går vi över till ärende 10 och det är revidering av lokala ordningsföreskrifter med anledning av uthyrningsverksamhet och elsparkcyklar och liknande fordon. Och där har vi bifallsyrkanden till kommunstyrelsen av Alexander Svensson, Moderaterna, Bengt Lindahl och Sverigedemokraterna. Det finns således enbart ett förslag till beslut, kan vi besluta, och det är kommunstyrelsens. Kan vi besluta så? Ja. Så låter ja. Så går vi över på en motion. 11. Ärende 11. Svar på motion om att uthyrning av elsparkcyklar blir en tillståndspliktig verksamhet och att en taxa införs. Där har vi bifall till kommunstyrelsen av Alexander Svensson, Moderaterna, Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, Ali Kibel, Socialdemokraterna, förutom i att-satsen 3. Yrkar bifall till. Peter Danielsson, Socialdemokraterna, följer Alis yrkanden där. Ja, och så bifall till att-sats 3 har yrkats också av Claudia Velasquez och Sofia Kamlund, Miljöpartiet. Claudia Velasquez, Vänsterpartiet, och Sofia Kamlund, Miljöpartiet. Så, och då finner jag att vi har enbart ett förslag till beslut, och det är att-sats 1, 2, 3, fel. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5 har vi bara ett förslag till beslut, och det är kommunstyrelsen. Och sen så har vi i att-satsen 3 har vi kommunstyrelsens förslag mot ett bifallsyrkande av Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Och då lyssnar jag på dem. Eller gör så här först. Kommunstyrelsen 1, 2, 4, 5 börjar vi med. Och då lyssnar jag på fullmäktige. Det är fullmäktiges mening. Det behöver inte ens göra så. Vi har bara ett förslag till beslut. Kan vi besluta så? Jag tror att det är ja. Då har vi bara att-sats 3 kvar att behandla. Och då finns kommunstyrelsens förslag. Och det här är kommunstyrelsen föreslår att avslå den. Miljöpartiet och Vänsterpartiet vill bifalla den. Och så lyssnar jag på fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla motförslaget från MP, V och S. Ja. Finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Där, så. Du hör reservationerna. Mm. Isabelle noterar. Sen, ja, vi fortsätter. Vi är klara på det här. Ja. Ärende 12, svar på motion om elsparkcyklar. Där har vi bifallsyrkande till kommunstyrelsen av Alexander Svensson och Bengt Lindahl. Alexander Svensson, Moderaterna, Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Och sen har vi ifrån
Arne Kibbel, Socialdemokraterna, och Peter Danielsson, också Socialdemokraterna, är bifallsyrkan till att-sats nummer 5. Då finner jag att att-satserna 1 till och med 4, att det bara finns ett förslag till beslut. För kommunstyrelsen kan vi besluta så. Så till ja. Och att vi har i att-sats 5 har vi kommunstyrelsens förslag och sen har vi Socialdemokraternas förslag. Jag lyssnar på båda. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Socialdemokraternas förslag? Ja. Där finner jag att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Reservation från Socialdemokraterna. Så, fortsätter vi. Inga byten? Nej. Då kör vi på med ärende 10. Svar på motion om att begränsa fyrverkerier ytterligare och verka för ett nationellt förbud. Sofia Kamlund, Miljöpartiet, först ut i debatten och får ordet här. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag tittade förvirrat mot vänstern för jag kom på att vi hade inte koordinerat oss så snällt vem som skulle börja prata. För det är ju en gemensam motion från oss och Vänsterpartiet. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag när det gäller att-sats 1 och tilläggsatsatsen. Men jag vill också yrka bifall till motionens att-sats 2. För jag har personligen varit under lång tid varit aktiv inom djurrättsrörelsen och jag har levt med väldigt många olika djur, hundar, hästar, katter, kaniner. Och de har ju alltid varit oroliga runt nyår. Och just nu har jag, som tur är, de allra flesta djuren som bor hemma hos mig håller sig relativt lugna. Även runt tolvslaget, men jag har varit med om betydligt mycket värre. Och det är ju inte alla som har det så. Det är hundar och katter som behöver ges lugnande och gömmas i liksom, isolerade källare eller åka långt ut på landet. Hästar som rymmer och som skadar sig och i värsta fall inte återkommer vid liv. Och det här är historier som vi liksom hör varje nyår och det är liksom en plåga och man vet att man har djur runt sig som inte mår bra av detta. Sen till det så kommer det ju människor som är rädda för smällarna. Det kan vara människor som har upplevt krig, som får posttraumatiskt stresssyndrom av smällarna, som också mår väldigt dåligt. Och vi vet ju, det är klart, så här, vi kommer inte med detta förslaget komma åt alla problem med de som smäller raketer. Men det finns ju faktiskt de som bryr sig om reglerna. Och minskar man tidsutrymmet för när man får lov att göra det så kommer man ju minska utrymmet när de som faktiskt bryr sig smäller. Och för mig och för oss i Miljöpartiet så är det viktigaste att vi kan få till ett så snävt tidsutrymme som möjligt men som ändå blir godkänt av Länsstyrelsen. Så därför så går vi då som sagt på bifall på kommunstyrelsens förslag att de får fortsätta utreda så att de hittar en så snäv tidsram som möjligt som kan godkännas. Vi kommer också bevaka så att vi hoppas att detta kommer att tas upp innan nästa nyår så att det faktiskt är verklighet innan det nyåret som avslutar det här året. Tack så mycket. Tack för det. Alexander Svensson, Moderaterna, för ordet här. Varsågod. Tack så mycket för ordet här, ordförande. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Och jag tror att vi ändå rörande överens, många av oss som sitter i den här församlingen, om att det finns problem. Det finns olägenheter som skapas av att man emellanåt väljer att hänsynslöst utan omsorg för vare sig människor, djur eller byggnation smälla fyrverkerier i strid mot vår kommunala ordningsstadga. Och som vi ändå skriver i det svaret som treklöven har gått fram med så delar vi i grund och botten den problembilden. Och det har även tidigare, som vi har konstaterat, gjorts försök med att försöka snäva till den tidsram som finns. Då gick vi på pumpen hos Länsstyrelsen. Samtidigt som förhoppningsvis så har det skett en förflyttning där nu när vi kan se att ett antal kommuner runt om i Skåne faktiskt har nått framgång hos Länsstyrelsen. Sen ska man ha med sig att tyvärr tror jag nog att även om vi skulle kunna tajta till den här och vi skulle totalförbjuda det här kanske rent utav i vår ordningsstadga att det kommer förmodligen ha en ganska begränsad effekt. De som inte bryr sig om ordningsstadgan i dagsläget kommer nog knappast göra det även framgent utan kommer fortsätta att smälla hejdlöst.
Därmed sagt att det inte är viktigt att ändå vi som förtroendevalda, som företrädare för helsingborgarna faktiskt också tar och markerar med de medel vi har. Den kommunala ordningsstadgan är ett av de verktygen vi har för att ändå markera vår ståndpunkt i frågan. När det kommer till den andra att-satsen om att verka för ett totalförbud på riksplanet, så vilket också är skrivet i svaret, så har det konstaterats via Sveriges riksdag och försvarsutskottet att införa totalförbud gentemot förverkerier som är godkända att använda inom EU har vi väldigt, väldigt liten chans att kunna nå en framgång med, kopplat till de fyra grundläggande friheterna inom ramen för EU-rätten. Hur behjärtansvärt och man än kan tycka att det faktiskt skulle vara. Så därför så tycker jag ändå att kommunstyrelsens förslag till beslut är klokt, och att märker ändå finnas en bred samsyn kring den tilläggsatsats som har lagts också om att ge det här uppdraget till kommunstyrelsen att kika vidare på frågan. Med det sagt, återigen bifall till kommunstyrelsen. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då står Peter-Rickard Järv, Sverigedemokraterna, beredd och får ordet här. Varsågod. Tack för ordet. Jag tänkte ta det väldigt kort. Bara vi ville faktiskt yrka bifall på MPVs motion. Vi tycker det är bra och så vidare. Med både med djur, och sen ser vi väl framtiden att man kanske inte behöver ha smällar med kemikalier, utan det finns ju roliga grejer man kan göra med drönare och så vidare. Den tredje att-satsen, att utreda det, den yrkar vi även bifall på den. Tack för ordet. Så, nu går vi vidare. Joakim Petersson, Vänsterpartiet, får ordet här. Varsågod. Tack så mycket. Ja, frågan om fyrverkerier och de negativa konsekvenserna känner vi många av oss väldigt väl till. Det finns så många fall där fyrverkerier används både slarvigt, illa och farligt för både människor själva och andra runt omkring. Och där det enda resultatet är att djur får illa, människor skadas, och plus det så har vi miljöpåverkan. Därför är vi jätteglada för att kommunen ska verka för hårdare begränsning av det. Och yrka bifall till kommunstyrelsens första att-sats och tredje att-sats. Däremot är vi inte helt nöjda med svaret på motionens andra att-sats. Vi förstår att det finns förhinder idag, men där det finns en vilja finns det en väg, och ska vi få den här vägen så behöver vi också visa viljan, och det är det vi tänker att vi gör i den att-satsen. Vi vet också att människor håller med oss här. Den senaste undersökningen jag hittat var visserligen från 2020, där var 6 av 10 i Sverige som ville verka för ett totalförbud. Så därför yrkar vi bifall till motionens andra att-sats och då avslag på kommunstyrelsens andra att-sats blir det, va? Ja, tack. Tack. Då blev talarlistan tom. Är vi redo att gå till beslut? Så till ja. Ska vi se om vi kan reda ut det här också. Återkommer strax. Nu ska vi se när ni lyssnar. Sofia Kamla, Miljöpartiet, har yrkat bifall till kommunstyrelsens att-sats 1, bifall till motionens att-sats 2 och bifall till kommunstyrelsens, vad ska vi kalla det för,
uppdrag. Peter Kaldjär, Sverigedemokraterna, har yrkat bifall till motionen och till kommunstyrelsens uppdrag. Joakim Pettersson, Vänsterpartiet, har yrkat bifall till kommunstyrelsen i atsats 1 och till uppdraget. Och till motionens andra atsats. Så ser det ut. Alla nickar, det är jättebra. Då ska vi se. Då tänkte jag tala om atsats för atsats. Då har vi i atsats nummer 1 så har vi enligt kommunstyrelsen och så har vi fått bifall för kommunstyrelsens och bifall motionen. Vi börjar där. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla motionen? Ja. Finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag? Atsats 2 så har vi kommunstyrelsen och förslag mot 3 motförslag som sammanfaller bifall motionen från Miljöpartiet, Sverigedemokraterna. Miljöpartiet, Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet har yrkat bifall motionen. Tänker ställa de 2 mot varandra. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla motionen? Ja. Finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag? Votering är begärd och ska verkställas och det handlar alltså om atsats 2. Och då är det ja för kommunstyrelsen och nej för motionen. Ja för kommunstyrelsen är nej för motionen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Då har vi 25 ja och 40 nej. Då finner jag att vi har fullmäktige valt att avslå. Nej, fel. Att bifalla motionens andra att-sats. Fullmäktige har valt att bifalla motionens andra att-sats. Så. Och slutligen är uppdraget till kommunstyrelsen. Där uppfattar jag att vi har bara ett förslag till beslut och det är att att bifalla kommunstyrelsens förslag. Kan vi göra så? Svaret är ja. Ärende 14. Svar på motion om förbud mot böneutrop. Peter Kaldjär, Sverigedemokraterna, får ordet. Varsågod. Jag tackar för ordet. Och jag tänkte ta det väldigt kort. Vi tackar för svaret och vi yrkar bifall till KS förslag att den ska vara besvarad. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Peter Jansson, Centerpartiet, tar ordet här. Varsågod. Tack för ordet. Jag har fått ett svar här från ordförandeförslag och det handlar ju om bönutrop och att det redan finns med i ordningsstadgarna och vi känner igen frågan sedan tidigare. Vi yrkar avslag på motionen. Tack. Micke Magnusson, Socialdemokraterna, för ordet här. Varsågod. Tack för ordet. Vi socialdemokrater yrkar också avslag på motionen. Tack. Tack. Nästa ut är Rebecka Tell, Vänsterpartiet, som får ordet här. Varsågod. Ja, tack. Och vi i Vänsterpartiet yrkar också avslag. Tack. Tack. Lars Dahl för Miljöpartiet. Ordet är ditt. Varsågod. Tack för ordet. Miljöpartiet yrkar också avslag. Mm.
Där är talarlistan tom. Är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Peter Kalljärv, Sverigedemokraterna, har yrkat bifall kommunstyrelsens förslag. Peter Jansson, Centerpartiet. Ska säga så här, avslag motionen har yrkats av Peter Jansson, Centerpartiet, Micke Magnusson, Socialdemokraterna, Rebecca Tell, Vänsterpartiet och Lars Dahlsjö, Miljöpartiet. Då har vi kommunstyrelsens förslag att bifall till kommunstyrelsen, och sen har vi ett förslag att avslå motionen. Jag lyssnar på båda. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla avslaget för motionen? Ja. Finner jag att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag? Voteringen begärd och ska verkställas. Då har vi ja för bifall kommunstyrelsen och nej avslag motionen. Votering avslutar. Svaret är ja. Har vi 36 ja, 26 nej. Jag finner att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Så, är vi redo att gå vidare? Yes. Då går vi vidare, då är vi på ärende 15, svar på motion om användning av överskott av avsatta medel för H22. Claudio Velasquez, Vänsterpartiet, är på väg fram till talarstolen och får ordet här i inledande debatten. Varsågoda. Ja, jag ska läsa denna motionen som lämnades in den 3 mars eller 2021. Och jag kan läsa upp det så ni kan... förstå. Som ni förstår så har vi varit mycket kritiska till att staden har använt så mycket pengar för H22. Jättebra med nya idéer, kreativitet, innovationer, absolut, men det var alldeles för mycket pengar. Så den 3 mars skrev Helsingborgs Dagblad att kommunen hade inte använt de pengarna som fanns för H22. Och att flera förvaltningar inte hade använt de pengarna som årligen avsätts för innovationsarbete inom ramen för H22. Total var det då 44 miljoner som var avsatta årligen i 3 år. Notera antal miljoner. Men endast 10 miljoner hade använts under år 2020. En del av förklaringen kan givetvis vara att innovationer är en långsiktig process och att vi haft en pandemi. Men Vänsterpartiet trodde då att det kunde också vara så att många verksamheter i staden var hårt pressade och behövde både lägga tid och pengar på kärnverksamheten. Och vi ville med motionen öppna för att pengarna som inte användes till H22 istället för att sparas på hög inför kommande innovationer skulle kunna användas vid behov och användas till det allra viktigaste hos alla förvaltningar här, som är att arbeta med kärnverksamheten, framförallt inom välfärden. Och vi tänkte också att innovationskulturen skapas bäst när innovationer inte kommer som ett pålägg uppifrån, utan som en möjlighet för medarbetare att agera när ett behov möter utveckling. Och då hade vi yrkat på att dessa pengar kunde användas fritt, men ni har gett oss avslag. Jag antar att det finns fortfarande pengar som inte har använts, så jag tänker så här, att kärnverksamheten är det viktigaste, framför allt innovationstänkande som kan finnas. Det finns större behov hos barn, de behöver mera i skolorna. Det finns barn som behöver mycket mer än vad som de kan få. Det finns sociala problem, det finns stora utmaningar. Det finns ont om personal, det finns personal som slutar. Så varför skulle det skada att man använder de pengarna som kan finnas kvar och jobbar i kärnverksamheter? Varför kan inte personalen vara fri att jobba med det de kan och det de ska göra
sina arbete med de pengarna. Vi tänker inte att det är någon ursäkt att dessa pengar inte kan ges bara en gång, utan att det finns behov hela tiden. Hela tiden finns det svårigheter inom välfärden. Hela tiden lämnar personal sina arbetsplatser. Hela tiden finns dåliga arbetsmiljöer att kämpa emot. Och det finns stor behov hos invånare. Så jag yrkar bifall på vår motion om att använda de här pengarna fritt och med tillit istället för kontroll i så fall. Tack. Tack så mycket för det. Nästa på talarlistan är Christian Orsig, Moderaterna, så får ordet här. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill börja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Att välfärden och världen och världens ekonomier står inför stora utmaningar, det råder nog ingen tvivel om. Och inte minst att vi i Sverige står för en mängd olika utmaningar, men också att vi har en del extraordinära möjligheter. Det tror jag inte det råder någon tvivel om. H22 är ju någonting större än det evenemang vi upplevde i sommar och de innovationsidéer som togs fram innan evenemanget. Det är ju också en tanke, eller snarare en analys av att en av lösningarna är att vi måste göra saker annorlunda. En sak är ju säker, och det är ifall vi bara kör på som vi gör idag, då är det ju alldeles säkert att vi kommer att känna en otillräcklighet och vi kommer inte möta samhällets förväntningar på de välfärdstjänster som efterfrågas. Här är det ett innovativt sätt att våga kraftsamla, våga sätta av medel för att finna andra vägar, att pröva andra vägar. Allt kommer inte lyckas, men som vi har sett under evenemanget H22 så finns det spännande idéer som nu också går att implementera och skala upp, och det är det många förvaltningar håller på med. Jag tycker också det är klokt att det finns pengar kvar för att man inte allt för hastigt eller godtyckligt har gjort av med de här medlen. Men en sak är säker, utmaningarna kvarstår. Många är vi som säger att fokus kommer verkligen att behöva riktas mot välfärdens kärna de kommande åren. Och de här innovationsmedlen kommer då till att fortsatt behövas och kommer till att behöva användas med eftertanke och också användas där de verkligen kan göra effektförflyttningar. Att jag och Claudia har olika uppfattningar i ekonomi och ekonomistyrning, det är nog ganska känt, och det är nog någonting som kommer att återkomma här under kommande sammanträden. Men för övriga så vill jag ändå bara markera och notera att en engångssatsning är alltså då fortfarande utifrån mitt sätt att se omöjligt att omsätta då i stadigvarande löpande verksamhet som Vänsterpartiet då återkommande efterfrågar här. Liknelsen har ju ibland gjort så att det kan vara varmt och tryggt i början, men att det blir lite kallt i slutändan när det inte finns pengar att fortsätta med verksamheten. Och det är det då som är skillnaden mot en innovationssatsning som förhoppningsvis då kan implementeras och ge effekter som gagnar medborgarna och välfärden långsiktigt. Så här, ordförande, bifall. Tack. Och på Christian Orsings anförande så har Claudia Velasquez från Vänsterpartiet tagit replik. Varsågod. Ja, vi utgår ifrån olika tolkningar på verkligheten. Och jag tänker att det finns många konflikter i denna staden mellan förvaltningar. Och alla dessa konflikter har att göra med pengarna och de begränsade resurser de har. Och kulturen är nästan, som jag uppfattar det, att det har spridit sig i den här kulturen om att gilla läget, så här är det. Det finns inte pengar, ni får anpassa resurserna efter det och jobba så bra ni kan. Och ingen ifrågasättande, ingen ni tänkt på att man kanske kan göra annat, till exempel höja skatten eller använda pengar på ett bättre sätt och vara reda om kärnverksamheter. Inte hitta på nya saker hela tiden, utan ta hand om det som ska funka, som ska fungera, som är enligt lag vi ska sköta. Så, ja, finns det några miljoner där att använda för att hålla verksamheterna uppe några månader till, så är det väl värt. Tack. Då lämnar jag över ordet till Christian Orsig, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Nu tillför du en ny dimension i det här, Claudia, att det finns konflikter mellan förvaltningar.
Är det någonting jag är stolt över i Helsingborg så är det det samspel som staden har lyckats utveckla på senare tid. Både från politikens sida, mellan olika politiska partier, i en pandemi där vi kunde ta en samlingsbudget, där vi kan ena oss utifrån samhällsutmaningar. Men också när vi har arbetat med tillitsstyrning, vi har jobbat med vår bolagskoncern, vi jobbar med våra förvaltningschefer som samverkar på ett fantastiskt sätt där man kan sätta stadens samlade utmaningar men också förmågor till förfogande för att lösa det. Men stor prestigelös där man kan backa bort från de enskilda stuprören. Det är en utveckling jag är jättestolt över. Naturligtvis kan vi sätta lite olika ord på det. Ibland kanske det utmanas utifrån egna behov när man ser andras behov. Men jag är stolt över den förflyttning vi har gjort och ska göra allt som står i min makt för att bejaka att vi ska fortsätta med det. Både från politiskt håll men också att våra tjänstemän ska få fortsätta den resan. Jag tror att det gagnar medborgarna och gagnar vår stad och skulle inte vilja säga att Helsingborgs stad är ett exempel på där vi har konflikter mellan kommunala förvaltningar. Det är inget jag vill säga. Tack. Tack så mycket för det. Nu går ordet till Claudia Velasquez, Vänsterpartiet. Varsågod. Vi ska istället kalla dem för samarbetssvårigheter mellan olika förvaltningar och med andra aktörer som Region Skåne, BUP och så vidare. Hela tiden om och om igen, samtidigt som man vill visa en bild som att vi fixar allt. Vi kan utmana alla öde. Vi fixar, vi stramar åt. Det ska funka med tekniken och vi ska rädda det vi kan. Men vi accepterar passiv och sådär. Vi accepterar att alliansen ger så lite pengar till välfärden. Vi accepterar att det inte ska höjas skatten. Vi accepterar det i tystnad och då får vi höra att det ska ordna sig. Men jag vet som välfärdsarbetare att det inte går att fixa så i den modellen som ni vill visa oss. Tack så mycket för det. Då går ordet till Christer Norsing, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Så jag måste säga att jag har inga problem med oavsett politisk ledning på nationell, regional eller kommunal nivå att adressera när det finns problem eller utmaningar. Och du nämner BUP, barn- och ungdomspsykiatrin. Det är nog ett av de områden som jag är mest orolig för. Där jag ser en otillräcklighet från samhällets sida att adressera med mina kollegor på olika nivåer. Det är en fruktansvärd situation som jag tror vi alla behöver hjälpas åt för att göra någonting åt. Men det är inte alltid så enkelt som Vänsterpartiets analys där pengar är enda lösningen. Likaledes är det med situationen och kontakterna med Helsingborgs lasarett där vi inte heller får en förenklad analys. Men jag har själv deltagit i möte både med regionledningen, regiondirektören. Jag har sett till att vår tillförordnade stadsdirektörer är med på samverkansmöten där min uttryckliga vilja har varit att gå in i de här mötena och se på medborgaren, se på patienten och se vad vi kan göra för att bidra till att minska skaven mellan organisationer. Jag tror inte våra medborgare är betjänta av organisatoriska gränser som ställer till dem. Till det för dem. Men ibland, Claudia, så kan ni ha en lite förenklad analys i det här och det vänder jag mig mot i svåra samhällsutmaningar. Tack. Tack. Då lämnar jag över ordet till Claudia Velasquez, Vänsterpartiet. Varsågod. Pengar är ibland väldigt jätteviktigt. Det ska räknas varje månad eller varje vecka kanske. Ekonomerna ska räkna hur mycket pengar det finns. Men när det gäller att ge välfärden resurser så är diskursen så här att med pengar löser vi inte problemet. Nej, det handlar inte om det. Men jo, det handlar om det. Allt handlar om ekonomiska förutsättningar ändå. Tack. Det var talarlistan tom. Är vi redo att gå till beslut? Svaret är ja. Och då har vi yrkanden från Claudia Velasquez, Vänsterpartiet, som yrkar bifall till motionen. Och Christian Norsing, Moderaterna, har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då lyssnar jag på båda. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla motionen? Ja. Finner jag att fullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag? Så kommer vi över på avsägelser. Ska vi läsa den högt?
Informationen är utskickad och jag frågar om vi kan bevilja begärt entledigande. Så till jag. Vi har ett byte före valärenden. Det var det som... Måste göra det före vi rullar igång. Olika personer. Vem hoppar in istället på? Nu är det spännande. Då ska vi se. Jag har mikrofonen på här. Ulrika Persson lämnar och då träder Anders Bensten in. Då var det klart. Då var det klart. Då kör vi valärenden. Där kom den. Tack. Här är också informationen uttryckad. Och då frågar jag vilken beslutenhet är förslaget. Svaret är ja. Ja, så kör vi nästa. Det är ingen hejd på det här. Anmälningar. Kan vi lägga dem till handlingarna? Så till jag. Frågor, där har vi inga idag, så då går vi vidare. Från, och då har vi en interpellation till arbetsmarknadsnämndens ordförande om etablering på arbetsmarknaden för unga som gått i anpassad gymnasieskola. Jenny Björklund Hansson, Vänsterpartiet, är mot interpellant. Hon är inte här ikväll och har meddelat att hon inte lämnar över den till någon annan. Så mitt förslag är att vi bordlägger den. Kan vi göra så? Svaret är ja. Då har vi inte så mycket mer än så här. Att jag ser att vi ska ses här den 14 mars nästa gång. Det är prick en månad efter Valentin och Alla hjärtan. Så kan man hålla det, så har man någonting att hänga upp datumet på. Det som kommer, en sak som kommer att inträffa på vägen dit i kalendern, det är den 24 februari. Det är årsdagen efter Rysslands invasion i Ukraina. Då kommer staden att flagga lite extra här utanför vid Stenbocksstatyn. Idag har statsministern varit, eller fortfarande är kanske, i Ukraina, Kiev. Förra regeringens statsminister också i Ukraina, Kiev, för att visa sitt stöd. Och vi har här sedan första fullmäktigesammanträdet efter 24 februari 2022, det bordstandardet som är då sen. Jag tycker vi kan skänka dem en tanke. De gör tar ett stort ansvar för oss alla. Så med de orden så vill jag önska fortsatt trevlig kväll. Fortsatt trevlig månad till den 14 mars. Och det vi har tagit med in här tar vi med hem. Och så kommer vi gott hem allihopa. Mötet är avslutat. Och ersättarna glömmer inte att hänga upp sina små brickor. Doserna. Så blir jag jätteglad.